Nu har man ökat sin sån här, du vet, tor. Så man kan vrida, man får vrida ratten ännu mer när man ska ratta. Du ska ratta så satans nu. Ja. Fyra varv på svängen. Men du, den inställning du hade, den var ju samma som jag hade redan inställd. Om inte du hade ändrat. Jaha, okej. Okay. Nej, jag satte den på den. Pappa. Den stod som 720 från början eller något sånt. För mig. Vad har du nu då? 900. Oh, det är ju... Man kunde gå ännu högre upp alltså. Ja, men det är väl ingen limit egentligen på de rattarna eftersom... Jo, upp till 2700. Ja då? Ja. Vad är det? 9 varv? Ja, jag vet inte. Men det var... Tryckte man på knappen truck så blev det... den inställningen. Ja, på de har så snabba inställningar för varje spel och grejer också. Ja. Hej chatten! Wagwan-chatten. Wagwan.chat. Ted är ute och kör redan. Han har suttit hela helgen. När Tim har varit på LAN. Han har backat. Visa fäsan om han backar nu. Ja, det är fortfarande så svårt tycker jag. Och med alla knappar alltså. Där är så mycket knappar man kan sätta in på ratten här. Så jag vet inte vad jag... Ratten? Jag vet inte ens vad jag ska ha tutan. Där var expressknappen. Ja, men den är bra där. Mm. Du får bygga en stream macropad som ni kan ha. Så. Ja, jag har ju streamdecken här. Ja. Annars får du dra som Tim, så gammal bilradio och så en sån streamdeck där uppe så du kan se den här pilla på den. Ja. Just det, vi är här, ja. Ja, precis. Vehicle man function fick jag precis där, alltså. Man function. Vi får se om vi hittar några bra jobb här. Bra jobb. Några loj jobb. Hej. Tjena. Nu är det dags. Ja, Tor har hittat in på vår lilla konvoj. Jag vill också vara med i den. Det ska du få. Får du vara också. Jag har ett fett jobb. Var det vart? Till Italien. Till Italien, ja men absolut. Kan 129 000, men det är inte så långt. Det är 416 kronor kilometer. Till var i Italien? Verona. Ja, okej, okay. Ja, det är precis på gränsen. Sen tar mitt spel slut då. Va? Jag har inte mer i Italien sen. Men det är väl jävligt konstigt. Varför kan jag... Ja, det är väl för att du har något annat spel. Ja, för jag kan ju köra till den ön sidan om Italien alltså. Gotland. Menar du Gotland, Tor? Italienska till Gotland. Ja, precis. Exakt den ön. Mm. Ja, men hjärtligt välkomna in till streamen. Skönt att du inte hade några problem att komma in, Tor. Det var jättelätt idag. Jag har fått upp här wrong mod version på Soundfixes. Hej gullet! Det var väl det Niklas hade problem med senast också. Vad var det? Då gick han in i workshopen. Och sen så gjorde han så att han unsubscribe på just den modden och subscribe på den igen. Oh, man låser upp en jävla massa nya trailers på level 11. Oh. Då kan man food tank. Chemical tank. Silo.
Det är kanske de som där är lite cash money gang gang. Kan va. Silodörrar. Det står att den är deactivated, den jävla modden alltså. Ja, aktivera den. För den gav så jäkla mycket. Vi hade problem med den sist också. När jag och Thor spelade själv. Så vi avaktiverade den. Men sen så aktiverade vi den en gång till. Nu senast. Och det tyckte vi blev bra. Bra. Det var bra tyckte jag. Jävla Mackan har en månad kvar tills han har varit medlem i 7 år. 7 svåra år. Fy för fan alltså. Det tar med fan inte klokt. Det är dedication. Ja, det är det. Ja, vi sitter här just nu och browsar alltså marknaden. Den är subscribe till den är den. Startar du ditt spel via Mossa? Nej. Jag startar via Steam. Via Stream. Ja. Hej allihopa, idag ska vi köra lastbil igen. Jajamän. En grej jag med begränsat utrymme har problem med nu, va? Det är ju att ratten kommer ut en längre bit än vad den gjorde med Logitech-en. Så att jag, vad fan, möblerar om lite här inne sen. Uppstår hus. Japp, främst det. Men innan dess. Ja. Bostörre. Ha mer pengar. Have more money. Kan vi flyga runt och kolla på min lastbil så länge? Var sitter han? Vad fan, chillar. Vad innebär trafikhändelse av 100%? Alltså det är nog olyckor och trafikarbete och sånt. Vad är det på nu från början? Det vet jag inte. Ja, det är väl inte kanske det blir olyckor hela tiden. Nu är jag i Akon Voice Station. Yes! Oh! Han är inne! Nu ska vi hitta nya jobb! Hej, hej! Hey. Hitta nya jobb. Ja, jag tyckte, jag har inte, än så länge har jag inte aktiverat några nya däck på min lastbil. Men idag får vi pimpa lite. Jag har ju nya däck. Ja, jag har sett det. Fargade julsidor. Vill du säga mina däck? Jag kan komma och visa mina däck här. Oh shit. Dina däck hur? Bratislava har jag en till. Du hade en bra tur. Verona, Italien. Hur mycket ska man ha av allting då? Vad tänker du på? Ja, specken. Där ska, jag har ju, alltså vi säger urgent. Jag tror bara att det är en urgent. Vad fan, där är den. Jag tror bara det är brådskande. Och expensive, dyrbar. Men du Tor, ta den. Ja. Det är en bit deed, men sen så ska vi bara köra. Sen är det inte Innsbruck? Jo, det är ju Innsbruck, men det ja. Jag löser det. Ja, jag kör med den nya ratten, absolut. Bara starta upp bilen här. Ta det, ja, Tor, det är... så kör vi dit. Det är för fan härifrån. Är det åt detta hållet där jag står, eller? Jaha, vi ska hämta upp det här. Ja, tydligen. Det är ännu bättre. Vi kör in om ju. Så, nu kan ni ta jobbet. Så gör vi på dig. Jag var ju tvungen att köra en runda med min son här. Så jag är ju en bit bort. Såklart. View and take same job. Oh, det är brådskande. Det är det. Men jag vet inte vad min slö där borta. Okej. Okay. Ready to explore West Balkans. Då får vi se till och va, malfunction igen.
Går sönder, Danny? Ja, jag körde ju rätt vilt sist. När vi körde igenom något ställe vi var på. Jobbmarket. Nej. Jo. Nej, EU är så längst ner. Conway Market. Pressure tank. Mm-hmm. Yep. Vilket håll står den att kan man ta sig runt? Oh, jävlar, man får vrida på ratten nu här. Det är riktigt mjug nu. Men du hade 1800 rasat din inställning, Danny. Ja, nu har jag det. Ja, men du har nog haft olika inställningar. Ja. Ja, där är mitt släp. Min släpa står här. Släpet. Gud. Gud i helvetet. Mitt släpet. Detta är mitt släpet. På tisdag kommer en ny video från det här spelet. Ja. Vi väntar lite på Mr. Limson Fire. Ja, får vi göra. Sen får vi köra och vi får köra något så inåt helvete. Alltså. Är det så? Är det så brådskande? Det är väldigt brått. Kör du om här, Tim? Tim? Vad fan säger du? Nej. Jag måste in och reparera detta här sen. Alltså. Det går inte. Nej, jag har 11% skada på min bil. Ja, kom on. Ja, Oden kunde tyvärr inte vara med. Det togs ut saker i förskott. Det var missförstånd med kalendern. Jobb. Ja, ni vet hur det är. Ja, kör vi. Han var bokad på en annan körning. Jag körde till någon jävla extra buss med spritrejs till Tyskland. Tofflor tydligen. Ja, jag kommer till att köra tofflor. Ja, fy fan. Tofflor och piskor. Nätligt. Konstig last, men så blir det. Ja, men det är fint att vara ute på vägarna igen, alltså. Mm, äntligen. Vi har ju ett betalt samarbete den här streamen. Exakt, och precis. Och ett tag framöver. Ja. Och det är inte bara den fina ratten från Mosa som vi har, utan det är lite andra grejer också nu som ni kanske känner, ni som har lyssnat på vår podcast med en i grupp. Precis. Tjänsten Algo Trading Bots är en stolt samarbetspartner nu ett tag framöver. Vi tänkte att vi ska se till att köra klart den här leveransen nu eftersom att den är brådskande. Sen får vi stanna till på någon rasta och kolla närmare på vad det innebär. Ja, exakt. Pratar vi om det lite senare, men ni har info i beskrivningen om ni redan nu är nyfikna eller vet vad det handlar om. Jajamän. Och det här var mysiga, så här lite rondeluringar och sånt. Vi är snart i Italien, va? Ja, vad jävligt fint här. Ja, vilka bar. Oh, kan vi inte köra skidkläder till Sankt Johan? Nej, vi ska få fan av här. Till Verona ju. Ja, det ska vi fan ta med. Då kan man ligga kvar här ute. Ja, jag hade ett väldigt fint LAN med Oden. Ja, det ser mysigt ut. Det var jag och Oden och en kompis till Oden som satt och spelade WoW. Perfekt så här, perfekt upplägg. Ordentlig mat. Mm. Inte så jävla mycket godis och skit. Så jag satt uppe första natten till 3. Andra till, det kunde vara klockan 2. Oj.
Ja men tre där börjar stänga av. Och sen kan man kanske ändå lite bara så snickesnacka till kanske fyra. Det är... Ja, jag satt ju uppe själv och gubbarna la sig vid två så att... Första, men de hade suttit sen lunchtid. Ja, och sen okay. Så dagen efter så var det ju direkt efter frukost. Ja. Men man gick från level 26 till level 33 va, i WoW. Ja, alltså, får man hoppas att man gör samma inte här. Inte mer. Åh, Thor. Du skaffar sig en säkert. Du spelar inte ens. Nej, jag tänkte att jag skulle ta upp det igen. Nu är det 50% extra upp till 25 i alla fall. Ja. Nej, jag har inte fixat sovsäckar. Jag fick låna folk sovsäckar. Fick man ligga den i 5 minuter så hade man XP-boost. Ja, skönt. Var man väl, väl utvilad. Vad gjorde du med den svarta bilen, Danny? Jag gjorde ingenting. Han bara stod då. Jag har inte gjort ett jotanes. Vad fint det var här. Ja, och så öppningar i tunneln och sånt. Ja, det fantar mig. Det strular bilen igen. Satan. Nej, det strular igen. Vänsel malfunction! Ja. Kör om. Ja, jag ber så helt mycket om ursäkt. Alltså. Jag är stadig på ratten. Man får också väga lite så här hur länge man är vaken på natten mot hur värt det är. Det var ju mer värt att lägga sig i tid och sen gå upp i tid istället. Liksom. Ja, faktiskt. Ja. Upp vid 8-9 som man har sitt vanliga schema sen innan. Vad händer med dig, Danny? Ja, det är show om. Alltså. Jag är hemsakt här. Nu är det snart 12 här och det är 30, så var försiktig. Jag ber om ursäkt alltså. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Jag får ligga på broms här efter den idioten alltså. Han går sönder, Danny. Ja, och så tar det... filen längst till höger i tullen, så långt mot vägen ni kan komma. Det är bara att köra rätt igen. Över. Tack. Ja, jag blir klämd här. Jag klämmer ihjäl, ser jag. Fy fan, den jävla... Vilken jävla kioskmongo till lastbilschaufför, alltså. Han lägger sig 2 filer till vänster om och sen bara korsar han över och stannar på dugg, alltså. Såg du det? Ja, han tittar inte i backspeglarna, det jävla fånet. Och så ska han stanna där också. Ska han stanna? Åh, du klämmer han där igen. Åh! Oh! Men alltså, vad fan gör han? Sylenergi. Vad är det som händer? Han kör som en jävla bot. Jag stannar bilen och ut och veva. Ja, det är kanske Niklas som sitter och kör i den lastbilen. Jag kör om han och hör alltså. Det går inte att ligga här. Jag sitter och skrattar riktigt gott hemma nu. Skickat ut någon jävel som ska köra ihjäl oss här, Niklas. Han kan sitta och ha det bra. Jag har sitta och skämma och fråga vad han lär åt. Nej, ingenting. Ja, det är skottpengar på sådana jävlar som han som kör där. Alltså. Fy fan, så är jag bara. Nej, skiter i om jag kör om på insidan där, alltså, så gör man inte bara som han gjorde. Nej, det där är disrespect. Och nu är vi i Italien. Mysigt. Nej, fan, då börjar bilen strula igen. Har de bra där i Verona? Man kan reparera. Ja, det brukar bara vara små bilar de reparerar Fiat och sånt skit. Kan man kanske köpa traktor eller Lamborghini? Lamborghini-traktor. Jag är fanta med tolja. Helvete rätt. Får man ha sagt den här. Jag ska vara glad om jag kommer över gränsen här med den här bilen. Alltså, helvete vad den strular. Telepass till höger. Höger telepass. Los telepatos. Los zapatos. Va? Vad hände? Det var en boom. Inte på min skärm. Jo, men den var uppe. Du, är den uppe? Så nu kan du köra.
Den var uppe hela tiden med min skärm. Jaha. Ah, ja, den var nära för mig i alla fall. Jag rullar så sakta, så sakta, så vackert. Tänkte så, fan vad bra, jag tar den högra där. Bommen uppe redan ju. Sa det. Ja, riktigt bet i fronten på den. Ja, jag får köra in till verkstaden nu. Ska du köra? Osynliga bommar ju. Tack. Hej då. Hur lät din tuta, ja. Tor? En låg. Tores är låg. Ja. Det är för att jag ligger framför. Oh, vad vackert du. Kolla ja. Här du. Ja, åh, fan. Fy fan, ja. Men vissa som min sexiga lärarina. Nej, som kör upp i Norrland ju. Så vackert det är. Någon som är riktig Eurotruck-simulatorist och kör mycket som med modpacks och sånt. Nu har jag ju installerat flaggor i min bil. Men alltså det står att de är customizable, men jag kan bara välja turkiska flaggan. Är det någon som vet hur man ändrar så att man kan få andra typer av flaggor? Vad vill du ha? Libanesiska eller? Nej, men en svensk flagga eller vad som helst som passar. Som passar. Kan bara. Tack. Du kör in till Härgården. Oh, där kommer en Passat här som är riktigt vass. Ja, varför hatar du Turkiet? Nej, men jag tänkte det, man vill ju inte bara ha standardflagga. Så då trycker du in, Tor, eller kör inte du plattan i mattan? Nej, jag var 85. Jag vågar inte... Oh! Alltså, jag vill inte riskera böter om längre, alltså. Jag fick speeding och fem start, med fan. 4 av 5. Ja, på snuten står jag här. Blåljus på. Jag trodde han hade fullt upp, ju. Nej, det är som att säga rätt i förbifarten. Då smäller de på rutan på dig. Han sitter där och skriver lapp på han som han har stannat. Sen så upp med lasern, skjuter han dig. Har du skickat en webbkamera till Tor, Danny? Nej, jag har inte gjort den. Är det så fullt upp med att vara pappaledig? Nej, ja, men jag glömde faktiskt bort den nu när jag var här igår. Ja, jag har inte gjort det. Ja, det är inte klokt ju. Varje vecka har gått 3 månader nu. 4 väl? Det. Fuck. Men vad är det för slökukar? Ursäkta dem. Sluskukar. Kan jag fortsätta sitta? Kan jag göra och sitta Kalle Anka när jag spelar för... Alltså, sluta jag! Hurt, det är väl för fan ingen hastighet att hålla. Får inte parkera här. Jävlar vad vägen svängde här. Jag sitter på farthållare på 85. Fick hålla i ratten riktigt ordentligt. Vad är det för jävla trafik? Ja, det var jävla rent vad det var trafik. Ja. Men vi är nere i södra Europa nu. Det är helt andra grejer. Helt hopplöst alltså. Det är så jag skulle kunna ta omkörningsfilen. De gillar ju spaghetti här nere ju. Jag hade tänkt att det är en omkörningsfil. Ja, den är utan hastighetsbegränsning. Vänd till höger. Nej, jag kör som en normal här. Normal. Varför din bil går inte snabbare? Säg nu till att trycka på like-knappen om det här är spelet du vill se mer streamat av på den här kanalen. Jävlar, vad så vi vet. Och tycker du det är någon annan som borde komma in och hänga med oss här så är det bara att... Skriv det också. Ja, ja, likesen är en bra benchmark. Ja, få in fin en polare också och sitta här och hänga. Så får man upp visningarna lite också så vet vi. Just nu, det ser ju... Alltså, Eurotruck Simulator Community är ju helt galant alltså. Inget att klaga på. Nästa söndag om allting går som det är tänkt så ska vi spela Among Us. Ja, du. Tror jag.
Vi får se lead. Lisa Dahlin hade ett gäng. Abdalin. Bra, kan vi lyssna på Tim här nu om han säger jag fick trafik. Jag fick böter. Ställer man sig på bromsen direkt. Jag tankar dem. Tankar båter, båter. Men ska vi av mot Verona, Påga? Ja. Ja, underbart Linnea. Mycket bra jobbat med att få med kusinerna. Sen blir det faktiskt ingen stream den 3 mars, för då ska vi åka Vasaloppet. Hoppas ni följer vår serie inne på vår YouTube-kanal som heter Tim och Danny. Där vi har gått från 120 dagar innan Vasaloppet börjar vi dels träna på vår kondition och börja åka skidor första gången. Åh, vår lilla chokamola. Vi satsar på 6 timmar. Skojar jag inte alls. 5.45. Ja, exakt. Inte så mycket. Det är sjukt, de lägger Vasaloppet när det är stream. Vi har faktiskt streamat på den på söndagar i 10 år. Ja, och att MFF spelar det också ju. Premiär är märkligare. Vad vågar man? Men vi sa så, och du är välkommen till klubben. Du är välkommen till klubben. Men vi sa så. Vi har lite problem också med vår Streamlabs-programvara och börjat stula. Så vi kan inte riktigt se, läsa donationer i efterhand och sånt. Det är skrämmande. Vi måste ta ett rejält ryck med det. Ja, det är tråkigt som fan att den kopplingen eller whatever. Antar du till? Du stod stilla. Nej. Från början gjorde du. Snitttiden att åka Vasaloppet är 8 timmar. Vi kommer inte streama Vasaloppet. Vi kommer ha med oss Oden upp som filmar. Mm. Vi kommer bli en video efteråt. Vi kommer få korsklippa. Vi kommer få följa det korsklippt. Dels Niklas som åker bil och svär över att det är mycket folk som ska hitta rätt och ställa sig någonstans. Och så är vi i spåret. Sniker de jävla söndagsfilar nu, eller vad snackar han om? Ja, tror jag han alltid har. Verona. Oh. Vi kommer skriva ut det, tror jag. Länkar och sånt till en Volvo Truck. Åh, Volvo handlar. Volvo. Sauber handlar. Länkar till hur man kan följa oss under dagen om man bara vill ha koll på liksom, var är de nu? Vi får göra en Discord-kanal Vasaloppet som folk kan sitta och de har precis, jag såg dem i sändning. Exakt. Ja, men här är jättefint i Verona ju. Herregud. Här kan jag tänka mig ha sitt hus alltså. Här ska man tänka sig bo, ja. Man kanske ska köpa hus här. Köpa sig ett garage. Grönt garage. Du som kör på mig, välkommen till inläggen. Nu ska vi knulla dig. Alltså, som sagt, uppgradera här. Garage är ju bättre. Ja, jag såg det sen när vi sa det. Ska vi se var Limstift ska ha sin trailer? Han är den jäveln där framme, han kan inte backa. Håll käften, Thor. Vi sa det till den, han såg helt världsvan ut när han satte sig i knät och bara började ratta direkt. Han har suttit och nu när du har varit hos Niklas. Jag kan sitta och lirat här hemma. Jag är till med min laptop, så datorn har ju stått här. Ja. Jag är till med laptop och en skärm. Så det är inte rent omöjligt att det händer. Jag ska ha här mot stakeded. Ska du säga? Det var väl ett jävla ställe jag ska väl ställa mig på. Jag med. Jag måste dra runt han här, vet du. Jag gör detsamma. Det här är ju extremt psykande att man kör igenom varandra. Vad menar du?
Ja, fy fan, så känns det att jag åker in i dig, Tor. Så jag känns när jag kan man dra den här? Fy fan, det där hade varit coolt när man hade lyckats med dig. Stäng av den här. Kan du dra den så blir jag jävligt impregnerad. Impregnerad? Mm. Jag utmanar dig själv nu, Danny. Och så bara ratta. Man kan inte köra Malmö FF. Jävla rattan. Ah, det gör inte. Ja, man blir lagom psykad här av allas lastbilar. Lastbil. Vad skulle du ha din tur? Eller du har redan ställt av? Samma ställe. Jag skulle bara svänga runt lite bättre. Så ja. Nej. Damage penalty. Jag körde rätt in i de pallarna precis. Ja, jag titta. Har glassplitter och hela jävla hus. Kommer det fram? Hela jävla hytten. Kör jag till verkstaden och kollar läget på. Ja, ja, får vi göra. Ja, men det såg ju galant ut. Snart är man på level 11. Jag är halvvägs faktiskt. Tack Hubbe. Uppskattar mycket att du kom in i chatten. Äntligen någon som är snäll här inne. Snäll mot mig. Nu börjar vi vajsa med humör. Är verkstaden hit? Jag svänger vi på. Det var vänster var det. Ja. Tar ryk på stiftlim. Ted kallar mig för pappa Linskips. Linskips. Ja. <Yeah. laughs> Mamma grunden. Tim Linskips. Ja, för så köra till verkstaden tror jag. Vad käften, Stenis. Vem är det med han? Stenis. Ärligt. Jag vet inte. Ska vi leta upp hans adress och... Ja, men vad är problemet? Aj, fan, det är... Helvete vad den har blivit stiv och svänga runt med. Var det vänster så? Fy fan vad dyrt att reparera allt alltså. 79 loppor. Men du kanske kan reparera lite grann. Ja, jag får, jag får också reparera 138 000. Vi får ta det alltså. Sorry. Men, jag hade ju 40 000 för Niklas körde in i mig. Ja. Nu med tanke på att det var så dyrt att reparera kan vi prata om vår samarbetspartner. Ja, du berättar Danny, för vi hade det här samarbetet i podden ju. Ja, Algo Trading Bots, det är länkat i beskrivningen. Vad är det för något? Ja, men så här va. Det är ju ett handelsverktyg kan man ju kalla det. Det är ju en tjänst man köper och hyr. En bot som handlar och köper i olika börshandlade produkter. Och just nu så har vi ett litet samarbete där man kan köpa ett paket med de här bottarna. Algoritmer. Tre stycken utvalda bottar. Precis, som är... ett paket som finns på hemsidan som heter Algo ASM prova på paket. Om man klickar i här va. Så nu ska jag bara gå till kassan här, ska jag visa hela vägen. Och en rabattkod som heter Algo ASM. Normalpriset för detta paketet är 2999 med koden blablabla, så kostar det 499 kronor. Och då får man alltså tillgång till tre stycken handelsbottar som kommer sköta handel på börsen per automatik.
Och ja, det är helt, så fungerar det. Ja, så det, för att förklara det på ett enkelt sätt, så handlar de här bottarna på börsen åt dig. Precis. Så du kan, man kan säga att du köper kunskap om börsen. Jajamän. Och behöver inte göra någonting mer än att sätta igång bottarna, för över pengar som den handlar för. Sen så är det viktigt att säga också att det kan gå upp och ner på börsen. Absolut. Så sätt inte in pengar du inte kan förlora. Men visst har vi en... vi har en benchmark där bottarna har jobbat. Jajamän, det har vi. Vi har ett konto, jag och Tim, som är ett demokonto. Och det man kan göra exempelvis nu om man väljer att testa det här paketet som varar fram tills, vad sa vi, i juni va? Så kan man faktiskt göra så att man slänger in dem på ett demokonto så att de inte handlar med riktiga pengar. Utan man kan bara säga, jag vill bara, är det på riktigt eller är det på låtsas? Och här har vi ett demokonto där bottarna har handlat just nu. Och sen det att vi var i Sälen förra veckan så har bottarna samlat ihop 14 200 kronor på detta kontot. Så är läget. Så helt automatiskt all information om hur man sätter upp dem, hur man installerar, var man gör det, hur man gör det finns på algotradingbots.com och de har en superbra Discord där man kan få ännu mer hjälp. Så är det. Mm. Så att det här erbjudandet varar i 45 dagar. Eller när du startade så funkar det i 45 dagar. Precis. Så kan man köpa 45 dagar till. Så är du nyfiken på den typen av sparande så testa det. Men som sagt, var försiktig. Ja. Yeah. Vi har ju, jag har hållit på med det sedan i maj förra året. Mm. Ja, sedan i mars tror jag. Ja, så jag hade lite oflyt. Höjde min positionsstorlek när... det gick kast en månad. Håller på. Comeback nu. Comeback nu va? Mm. Så in och läs om de bottarna som finns och de som erbjuds i det här paketet är SPX3M. Den här. Det är Dow Jones X. 5 minuter. Den här. Och det är Nasdaq 3M som är king of them all. Ja. Den här. Som har varit igång nu under ett bra tag och skrapat ihop en jäkla massa pengar på det demokontot som du körs på. Ja. Så kika på hemsidan. Jajamän. Där har ni lite mer info. Det kan kännas väldigt rörigt i början. Ja. Och det är lite smårörigt. Men det finns bra guider och så finns en Discord också. Så kika på det om du är sugen. Nu ska vi köra med lastbil. Ja, vi väntar med att pimpa bilarna tills vi har kommit in lite mer. Va? Vi måste ta ett nytt lass direkt. Vi behöver få lite mer pengar va? Ja, det behöver vi göra. Så man kan köpa lite lampor. Jag har skit. Det har nog faktiskt jag också. Det är om vi vill till Österrike. Tillbaka till Österrike, man har. Ja. Vad har du då? Ja, det är ju... totalt 181 000 för jobbet. Jag har bara till Parma. Jag vet inte om ni kan köra dit. Nej, jag tror inte. Ligger bara precis lite nedanför Verona. Vi ska se om jag har det. Nej, det har jag inte där. Det är konstigt att jag får upp dem som alternativ där. Det är ju jättekakor. Ja, faktiskt. Särskilt när det är jag som har startat så borde det ju vara på mina premisser. Ja. Men ja, vi får ju ta något, bara för att ta något annars ju. Mm. Jag har inget bra. Så har har Tim något bra? Jag ska kika, jag har fick besök här igen va? Ja, är du tråkande det, tillbaka? Det här spelet är väldigt poppigt bland barn. Ska vi se, där är vi. Jag har ett som... så jag har inte så jävla bra. De betalar 292. Det är här till Turin, den är ganska trevlig ändå. Ganska kort också. Ja, absolut.
Ja, men det kan vi ta. Kan vi kanske pysa över till Frankrike sen. Ja. Hur mycket har du det Frankrike DLC också? Jag har, ja. Okej, okay, för jag har bara Lyon, Dijon, Paris. Och lite sådana. Där i Frankrike. Ja, men då vet vi det. Vet du, får vi kanske gå in med pengar så att säga. Så att man har lite mer att spela med. Som man ser, man ser. Ja, jag har väl lite mer DLC-smackan. Jag har, jag vet inte hur jag kollar vilka jag har. Kör du till det jobbet nu, Tim? Japp. Kan hänga med, ni ska få se. Ja. Ska jag göra hänga med, mannen? Det ser vi inte. Bara kolla till det. Nå, mina jävla kontroller. Så, tack. Du som styr till det. Ska vi se vilken jävla... Där har vi Rumpal. Lamporna. Vänta, jag ska bara få reta här. Fan också. Ja, du och dina satans lampor. Knappar. Bödbar. A-tred. Kör du till för rött? Ja, det är jag som gasar i sig. Oj, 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 oj. Det är jättegott. Ja, Mackan Ramis, han slänger in 200 bidrag till fler DLC. Fan, vad fint, Mackan. Jag ska hinna med den om jag ska köra för fort. Ja, men det här var ju myselidens stad. Mm. Jo, nu kommer han med alla lampor. Vad åt det, Kar? Ja, det var han ju för fan. Ja, då får man väl dra om det här. Ja, där på den har jag ingenting. Där har jag dem. Vad har jag där? Ingenting. Där hade jag den funktionen. Ja, men... jag vet inte hur många knappar där är på den Logitech-ratten. Totalt. Men här är ju satans massa. Det enda jag saknar mest är den lilla ratten till farthållaren. Den var klockan. Den är underbar. Men jag såg att det finns ju något liknande på den nya lastbilsratten. Vi vet inte vad vi ska, mannen. Vi får stanna till här. Helt en vette rent alltså. Jag håller på att skita ner. Ja, jag tar en kopp kaffe så länge. Stäng av lastbilen. Jag håller på att göra ner mig då. Hej då. Hej då, Ted. Ha det gott. Hej då. Hej då. Hej då, Ted. Sov så gott. Okej. Hallå igen. Hallå. Jag vet inte om jag stänger av mina jävla lampor så. Kommer en husbil här. Fixa rabattkön när lastbilsratten släpps. Du, det kan vi kika på alltså. Ja. För då måste vi svänga lite hit, svänga lite dit. Vi ska då ta ta. Vi lyssnar på Smurfits innan här hemma. Jasså? Sådär alltså. Beep, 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 beep. Hur långt ska vi till? Ja, bara en liten bit kvar här. Vad är för fan snart i Milan ju? Käft. Är det här till den handelsbutiken här fram?
Ja, kolla, kommer Alex också slänger in lite DLC-bidrag. Åh, ni är för snälla. Fuck, jävlar vad... Jag gled ut, alltså. Alltså, vi har ju DLCs. Mm. Jag har tre. Ja, du hade nog gett mer än mig, tror jag. Ja. Det var ett paket när jag köpte mitt. Mm. Vi får hålla utkik när det kommer någon härlig rea. Ja. På någon bangle, eller vad det heter. En bangle. Ja, vi ska upp här till E-Acres. A Eurotruck bangle. E-Acres. It's in a game. Freight Market. Den vill jag ha. Den vill jag ha. Take job. Alla måste ha DLC:n om det ska funka. Vadå? Ja, precis. Men det, ja. Ja, det är jättekonstigt, för nu kan ju Thor, han kan köra mer på... Alltså just att du kan göra det i vår convoy session är märkligt. Ja, exakt. Det skulle ju bara vara disablat då. Alltså hostbaserat. Mm. Men ja, skitsamma liksom. Det är ju inte säkert att man kör... Alltså, nej, det är ju inte så att man kör så som vi gör. Nej, vi kör ju verkligen hand in hand. Som vänner. Ja, i goda vänners lag. Vi är ju kamrater ju. Kamrat. I syvende sist är vi ju det. Det var ju någon som hade gjort ett fint starrapsåkeri-släp och så skickat upp på Discord. Råttan. Vad fan händer här? Det var råttan ju. Ja. Alltså, kolla så mäktigt till. Vadå, vad nu? Och bara när vi står här bara. Din passar jättebra in på det här släpet faktiskt. Ja, det var som gjort för din, du. Den är lite snyggt kurvad. Mm. Vad fan hade jag ljustutan? Ja, min hand. Är vi redo? Jajamän. Ska vi ta timtals-tutan? Varsågod. Så nu i lastbilen så bara har man Algo Trading Bot igång. Har man satt upp sina bottar och så bara nu när man är ute och kör så bara pating! Ny position tagen. Ja, oh, man tackar, man tackar. Ja, man släppte ju nya, ett gäng nya bottar. Ja. Som vi också har nu. Det är bra tryck i dem. Alltså nästan, de är nästan för aktiva för att ha notiser igång. Ja, de särskilt. Byter position hela tiden. De bara så flyttar sin stopplås sånt hela tiden. Ja, de är... Men hellre det än att den inte sätter stopplås, att den går ner och doppar rumpan för lågt. Ja, precis. Det är mycket... Så det är, alltså Algo Trading Bots låter jätteavancerat. Och det är det säkert också med alla koder som har skrivit bottarna. Men för egen del så startar man ett konto på en bank som heter iga.com. Man köper bottarna. Man följer en guide som är 2 minuter lång YouTube-video. Och sen så jobbar den åt den. Ja. Och så tittar man bara och säger, pengar. Eller så säger man, fan också, det gick ner. Och så går det så fram och tillbaka liksom. När det var som mest aktivt så hade vi ju riktigt roligt på Discord. Jag är ju upphovsmakaren till meme-hype-kanalen på Algo Tradingbots Discord. Ja, exakt. Måste skicka sådana rymdskeppsgiffar när det händer grejer. Men jag tycker den bästa beskrivningen av Algo Trading Bots är att du köper kunskapen på börsen. Och allting du har satt upp ett gäng parametrar som utesluter ens känslor. Precis. Så gör att botten bara agerar på olika triggers när börsen går upp eller ner eller hit eller dit. Så att det viktigaste är bara att komma ihåg att du köper en kunskap omkring börsen liksom. Och det är ju liksom det handlar om. Det är ju börshandlade produkter, så det är ju liksom inget jävla pyramidspel eller något sånt skit. Nej, utan, exakt. Det är ju dina pengar. Det är ingen som, det är ju ingen som tjänar pengar på att någon förlorar pengar, utan nej, det är ju exakt. Börsen. Så att. Det roliga med sånt här demokonto när man har laddat in dem, det är ju att man kan själv testa. Alltså sitta och bara, okej, men om jag hade gjort så här under den här perioden
då, för det är ju bara backloggat allting, så kan man släppa ner botten på olika tidsperspektiv liksom, så kan man säga. Det är lite väl avancerat. Det är avancerat, men det är jäkligt roligt när man, om man sitter i det här programmet och tittar, kan man bara säga, ja men fan, spännande. Lite tänk om förvisso, men det är kul. Tor, vad hette det, den modden som gjorde att vår hood såg ut som den gör? Var det Sizzle hood? Milano nu pågår, Milano pågår. Ja, Sizzle någonting. Kan bara söka på SISL i Roots Advisor eller Finder eller sånt. Ja, någonting sånt, ja. Så hamnar alltid på ett lite behagligare ställe. Inte om du frågar Niklas. Var det sämsta du kunde gjort i hela världen ju? Jo. Jag vet. Ändra inte du in åt Niklas, även fast det är till det bättre. Han vill bestämma det själv. Ja, han vill ha LVI. Fast i Milano var det. Ja, nej, precis. Det var bara skit. Allting är skit. Alla spel är skit. Allting alla är dåligt. Alla developers suger. Kunde de inte bara gjort så här? Brukar specifikt vara signingen. Specifikt jobbat för. Kunde de inte bara gjort... Ja, exakt. Alltså han är ju en högt aktad medarbetare, men det är mycket så. Michelin DLC rekommenderas. Är det som man får restauranger och sånt eller? Ja, kanske bra krogar. Vägkrogen har stjärnor. Stjärnor. Lanet var kanon. Det finns LAN-mässigt, tempomässigt, så finns det inget bättre LAN-spel än World of Warcraft när man är ett gäng som spelar. Mm. Det är väldigt sant. Sådana spel är helt oslagbara när det gäller att sitta och spela i 10-12 timmar i sträck. Det är kul att lana med slaskgänget också, men det är lite jobbigt att försöka hitta gemensamma nämnarspelet om man vill ha grind. Ja, typ Minecraft. Det skulle jag precis säga. För vi har aldrig varit i en Minecraft-hype när vi har lanat. Olika med ögon här, Danny. Det hade varit, faktiskt varit rätt spännande. Vad bromsar han där för? Olika. Ja, men han bromsar in en hur lång tid innan som helst här. Man måste sätta upp sina algo trading bots, måste man sätta upp på en dator. Men sen kan man ha en app och följa och hålla koll efteråt. Men de måste aktiveras via datorn. Ja. Yeah. Och om de inte kan ta position för att du inte har tillräckligt mycket pengar på kontot, så måste du starta botarna igen via datorn. Ja, det blir ju, ibland så kan det vara lite mäckigt. Men som sagt, in på Discord-sidan så finns det bra teknisk information. Torkel har givetvis helt rätt. Jag sitter för upprätten. Ska fixa det direkt. Så. Där ja. Tack för att du påminner. Alltså, ibland blir man så stressad. Direkt. Kommer barnen på besök i hytten här och man kommer liksom inte till ro riktigt. Men nu känner jag att nu är jag på gång med. Ja, det är gott. Mannen, var var han polismannen? Om du fick bort det. Han körde förbi mig. Man kommer inte till Tim snart. Så chilla lite med hastigheten. Ja, jag gör jag alltid. Alltså, vi får fan stänga av den som man inte får böter. Alltså. Stäng av polisen, det är overkligt. Stäng av hastighetsbegränsningar och polisen. Och böter. Stäng av att vi måste köra lastbilen själv. Vi kan väl bara få pengarna och jobbet gjort. Finns det inte någon sån autopilot eller fast travel? Ja, som precis. Tryckat banan har kört länge ner på spår. Nej. Släpper vi släpet då. Nu har vi 3 timmar in game time till vi kommer fram. Jag tycker vi borde komma upp i 300 lax innan dess. Ja. 300 laxar. Live a lax. Nu
Jag handlar trots allt om mat på bordet, så... Ja. Lajva lite lax. Det är ändå kul att se hur vår karta växer fram också på alla vägar vi har kört på. Alla kan man säga det? Ja, allt som är gulmarkerat är där vi har kört. Vi har inte kört jättemycket. Nej, vi var ju, det var ju rätt mycket där i Danmarks Sverige där rätt. Och jävlar, ja, vi har jättemycket kvar. Jag har också hela Frankrike, jag har Paris och allting. Okay. Jag har inte längre söderut i Italien nu. Men har du hela Paris eller hela Frankrike eller har Nej, du... Paris, Lyon, Dijon, Paris. Ja, det var samma. Ja. Sen längst österut har jag Košice. Nordöst om Budapest. Jag har Frankrike. Ja, Tor, vi vet att du är rik. Blev det inte 300 likes? Nej. Nej, där blev det ingen mat. Ja, det får Ted äta på förskolan. Riktigt angelägen. När du lämnar han är det väldigt angelägen om att han måste äta. Kan han få en macka eller vad är ni snåla här? Vad fan? Så, ska jag fråga om mat till Ted när han kommer till förskolan. Och så är ni snåla. What? What? Ni har pengar eller? Kanske den jag så snart kommer få besök av barn på jobbet sen. Vi ska börja spela hemifrån. Ja, precis. Wow. Ja, exakt. Det är en som kör tvärs över vägen om en stund, Danny, så håll ögonen öppna. Ja, fan. Det gjorde han absolut. Han är ju inte nykter. Nej, verkligen inte. Han har varit på mäsken. Hinken. Min bror jobbade på ett boende för, alltså typ som ett ålderdomshem. Fast för missbrukare, alltså gamla missbrukare. Och det var ju bara ett boende, det var liksom ingen av, ingen tork eller någonting sånt. Utan det var att de hade ett ställe att bo och de blev omhändertagna och de fick mat och hela köret. Ja. Men där var en snubbe, han drack mäsk. Han hade en hink med mäsk i som han drack. Alltså mäska droppar? Ja, yeah, precis. Du Tor, varför kallas du för kallfärsbiffen? Nej, bara vi vill inte ta här. Det... Ja, alltså. Har du kalvat? Nej, fan. Varför kallas du för kallfärsbiffen då? Och det finns en färdigrätt från familjen Dafgård som heter italienska kallfärsbiffar som är väldigt god för att vara en sån frysrätt. Och den sitter du och trycker i huvudet två gånger i veckan? Nej, det räcker inte. Det är inte dyrt att köpa sådana färdigrätter hela tiden. De kostar 29 eller 30 kronor. Jag har dem oftast lov på jobbet bara. Alltså jag köpte en fryspizza härom veckan. Som var en sån här Dr. Oetker. Som hade någon sån här deluxe-variant på den fyra ostar. Och alltså att den var fet som fan. Alltså det var en riktigt chunky pizza. Alltså. Chuk. Chuk, ja. Bre om röven. Chuk. Ja. Och den var faktiskt riktigt jävla god alltså. Men den har varit slut på ICA. Allå. Vad händer där bak? Jag bränner rätt in i en italienare här. Han körde ju in i mig. Sorry för honom alltså. Men den var bra som fan alltså. Den var typ på över ett halvt kilo var den. Så det var riktigt mör med ost. Ja, jag vill ändå slå ett slag för Tonys fryspits. Ja, men de har ju sett också. De har jag aldrig sett, som är fan. Men är det, finns det vegetaris? Nej, det gör nog inte det. Det är det som är kanske är det lilla problemet.
Du får väl börja äta dig mätt snart, Daniel. Har du provat för det rådellen med protein eller? Nja. Vi kommer inte kunna säga det till honom sen när han klarar av Vasaloppet. Nej, precis. Och jag sitter här. Äter kött och kör lastbil. Äter kött och kör lastbil. Alltså, ett samarbete man hade gärna velat säga, det är ju med någon som har fryspizza. Ja. Ja, absolut. Absolut. Och energidryck. Alltså hur kan inte vi haft en energidryckssamarbete? Jo, nej, i och för sig, men det är lite bara träning. Ja. Hur kan jag inte vara sponsrad av Monster? Jag bara säger det. Alltså Lidl. Hallå, ja. Lidl Kongstrong. Jag såg ett band jag ska se med Jakob nu i slutet på mars. De är sponsrade av Monster. De blev det precis. Nackeknäcker. Fra Silkeborg. Så nu, de har bara fått några flak. Inför spelningar så får de ett sånt litet varsin Monster i ett sånt litet etui och så en lapp från Monster. Som levereras till varje spelning nu. Det är riktigt lyxigt. Fått en sån varje stream. Kom och knacka på. Här är dagens leverans av Monster, Danny. 4 nitro. Du, jag gick till Monsterkyl inför lanet. X-Gamer, nej. Kommer dit. Jag har en lång utläggning om X-Gamer, ni ska föra på podden sen. Yeah. Med en grupp. Håll min öl nu, jag tror. Ja, just det. Den jävla Instagram-posten kanske. Herregud. Ja, det tar vi en annan gång. Men jag gick in på Hemköp, fram till Monsterkylen. Står väl 10 olika sorter. Ingen är nitro. Va? Nej. Varför? Var är Monster Nitro? Varför finns så många andra smaker? Monster Nitro borde vara den självklara i liksom de fem populäraste smakerna. Ja. Var är Monster Nitro? Inte ens den orange Nitro. Inte någon? Orange Nitro, ursäkta. Har jag missat? Nej, finns en Nitro, Tor. Nej. Vet du, det är som är semlor. Det finns en Nitro. Ja, jag vet vilken semla finns. Som är. Men det finns en Nitro till. Okej. Okay. Nuss heter den. Nuss. Nuss är det jävla bråken. Monster Nuss. Jag vill ha den med citrussmak. Vill jag ha njursten. Ja, den är godast. Det är den absolut. Den är bäst. Men där finns en till. Jag vill bara säga. Alltså detta är som P3. Är ni med i hälarna nu, Pågan? Ja, nej, vi kör på rad här allihopa. Prova Kongstrong första dagen häromdagen efter att lovade det värsta jag druckit. Vilket jävla snack. Säg någon som är godare. Så sitter Jan och bara dricker. I samma prisklass. Nej, men det smakar ju som det klassiska Hustlern. Det är ju det som är det absolut bästa. Smakar exakt som Red Bull. Det är ju internetcafé-känsla när man var 14. Man får tillbaka. Wolverine. Jan. Det är väl också där är dörren. Ja, chef. Gå härifrån, Jan. Ta ett varv runt kvarteret. Du har druckit för mycket. Jag vet inte han som ligger bakom dig, Tomman. Han kan vara civilare, alltså. Bakom mig? Ja. Bror. Nej, civilare, man. Kongstrong med smak av guava. Hmm? What ja, am I det, hearing det ska, with my ears? Det ska vara den vanliga, för sen så blir det de utan så jättemycket kolsyra. Det ska vara den vanliga. Funkar utan ni socker också, men det ska vara den vanliga. På tal om det, kan gå va, men en sak ska folk ha jävligt klart för sig. Ska ni unna er en läsk eller en energidryck, då ska ni fan ta den med socker i och så sluta tro att ni ska vara lite nyttiga. Njut ordentligt när ni unnar er någonting och sen däremellan kan ni vara lite nyttiga. Ja. Men att hålla på och gå någon jävla mellanväg med zero och sånt bara för att ni tror att ni är nyttiga, lägg ner den skiten. Drick läsk om du ska dricka läsk, njut av det, få inte skamkänslor. Sen om du får skamkänslor, ja, drick då vatten efter du druckit en riktig läsk. Sluta nu. Här kommer den nyttigaste människan jag känner in i chatten också, Emil. EPJ, välkommen in, Emil. Han har förfallit ett medlemskap. Det är ingen som kan gifta honom. Han gillar ju Kongstrong. Jag snackade, vi hade ett gott samtal igår. En kär kollega till mig. Ja. Fan vad inte fint längre. Inte längre. Emil kommer in och är käftig. Ja,
vet om man bränner broar den mannen. Nej. Ja, det gör han verkligen. Han tror att han inte behöver någon nu för han startat eget. Jag kan stå på mina egna ben. Men det är ju inte gott, Emil, så... Emil sitter still framför datorn, vecka ut, vecka in, dricker Zero och undrar varför han inte blir smal. Vad fan? Kuken fick du ha så bört. Polis! Oh jävlar, jag står på bromsen direkt. Oh, jag klarar mig. Oh, min hjärt! FIFA är... Ni har levt i paradiset innan. Nu är vi framme, mina vänner. Nu ska ni leva i den gröna och det är den som är jobbig. Ja, vi tar en detour. Alla. Ja, men jag tar nog vänster här, ja. Faktiskt. Inte jag. Jag lämnar lasten för och sen får man köra på de privata turerna till. Ja, så där gör man inte. Ja, men då är det inte någon stockning i backningen så här, så det gör ingenting. Så där gör man inte till. Men ja, orange nitro, jag lovar. Ja, jag ska gå på jakt, jag ska gå på jakt. Vet du vad jag dricker igår? Som man inte dricker särskilt ofta, men jävlar vad man blir sugen på att stänga av datorn och gå ut på någon klubb. ABV? Red Bull Jäger, man. Ja, men det köpte jag ju på Fegens när vi var där. Jävlar vad man blev taggad direkt. En sån bara. Ja, Habbat. Drack varsin Red Bull Jäger på Fegens. Jag frågade om man kunde få en Long Island, så bara skakade han på huvudet. Så. Nej, det kan man. Okej! Okay. Då vill jag två Red Bull Jäger. Och sen, ja. RBV är fin. Finare tycker jag. Ja, men jag tycker det blir... alltså, där är sån trevlig smak i Red Bull Jäger. Kaffe Karlsson drack jag ju nu på Pinchos när vi var i Sälen. Det var så jävligt trevligt. Ja, det kanske vi ska tala lite om, Emil. Du, jag tror jag åt 6 rätter på Pinchos. Vad säger du om det? Ja, det måste vara ett slags rekord. Personalen stod så. Helt. De kom där. Voilà. Kom de med en till? Ja, men jag har ingen annan som ätit här för. Så det, jag hade en polare som var i Trelleborg. Jag vet inte om ni hört om den gången. Det låg upp en video i 14 dagar, sen tog de bort den. Ja, den låg uppe i säkert en månads tid. Sen så sa vi att, oj, hur orkar ni äta så mycket? Och då bytte Emil namn på kanalen till Härsurf. Voilà. Vilken jävla backning. Det jag blir inte klok på. Nästan 11. Det blir jag klok på. Det är extremt tyckande att ha att man ska in på samma... Att man ska in i varandra, ja. Ja. Mm. Ja. Men det var ju så bra, jag kan hjälpa dig att lysa där. Ja. Vad fan? Ja, den där... rotationsbaserade kameran var inte nice när man ska backa, då får man vara snabb och slå av den alltså. Så. Monster Energy Cosmic Peach Nitro. Matkoma Skåne. Tim, finns på Björnes kiosk video. Vad finns? Den orangea nitron. Jag ska dit när jag är i Sjöbo nästa gång. Tycker. Var satte du din tionde skillpoint, Danny? Jag har inte satt ut den än. Jag inväntar er. Har du satt dit den? Eller jag min elfte? Nej, tionde menar jag. Nej, den har jag inte satt ut. Nej, inte jag har.
Det är en Iveco-handlare här, pågår. Mm. Ja. Den har vi tagit, va? Ska vi köra en ömtålig? Boom! Tog man 11. Skilled worker. Får man upp nya... Oj, jag har 2 skill points nu som inte jag har satt ut, alltså. Vad säger ni om en ömtålig? Så vi kan köra lite ömtåligt. Absolut. Nu är ju inte Niklas med och spelar. Nej, precis. Ja, det kan man passa på att köra lite sådana laster ju. Jag tar en ömtålig. Jag tar också en ömtålig. Men jag har inte fler nu. Okej. Okay. Ja, jag kan kolla jobbmarket, freightmarket härifrån Turin. Jag har skit denna gången. Nu är man på level 11. Nu kan man köpa nytt släpp. Nu kan man köpa sådana här flytande. Chemical tank. Kan jag köpa nu? Alltså. Jag har en high value. Det betalar alltså 426 kronor kilometern att köra den i Strasbourg i Frankrike. Ja. Jag ska kolla freighter market alltså. Den jag tror är bästa är refrigerator som du får på 15. Det var det någon som snackade om det. Okej. Okay. Där var det någonting mer som var... Jag får se till om jag ska ta en. Ja, men tar du den som du hade där? Det var ju lite nice. Jag vet, Danny, du har väldigt dåligt betalda på din. Jag vet inte. Ja, verkligen. Jag förstår inte varför det är så stor skillnad på. Nej, alltså mitt vi har ju nästan aldrig valt en från dig. Nej. Det är alltid jag är Tor som väljer en som är bättre betald. Mitt bästa är att köra till Frankrike för 285 kronor per kilometer. Ja, jag har också samma. Det är något jävla skrot. Köp en till lastbil så vi kan anställa en förare. Ja, det kanske man borde göra. Ja, måste vi först uppgradera vårt... Garage ju. Ja, precis. Alltså man folk tror att man är gjord av pengar. Alltså. Det är ju 1,8 miljoner för att uppgradera garage. De 2 miljoner eller vad det är. Ja, ja, alltså vi har en bit. Vi får jobba lite till som vanliga, hederliga lastbilschaufförer. Ja, nu fick man reparera lastbilen för 138 000 innan. Sex i vigen lastbilen. Sexy Wigan. Ja, det var ju Niklas. Ja, det var han var ute och krocka. 50 000 kostade mig. Jag fick ju den sjukaste böten sist också ju. 40 000 Nej. Va? Ja, något sånt fick jag ju när jag körde för fort va? Vad fan är du på väg till? Har du tagit? Ska vi efter nu? Det jag tror det. Ja, ah, den här lastbilen är ju... Jag får ju snart... Sen blev jag utputtad från ett rörljus. Vi ska in här igen. Ja, vi ska in här. Okej. Jag ska bara se till att... Jag blev utputtad i ett rörljus. Jag fick böter för det. Av Niklas. Jag ska bara sitta och fnissa. Han är glad i det. Han tycker, alltså, han är ett jävla busfrö. Jag är tillbaka. Jag måste bara gå och pissa lite grann. Alltså, ja. Jag har tagit jobbet i alla fall. Nice. Ska bara försöka ställa in ratten. Jag tyckte den var lite väl trög att svänga runt med här. Tim hade tagit jobbet, ja. Ja. Conway. Presso tank. Har vi redan kört en gång då? Ja. Ja, men det är kul att vi kör på så många olika ställen. Insulator är mer värd att köpa. Okej. Okay. Vaccin? Är det corona? Ja. Alltså så man kan köra coronan. Coronan. Jag tror också att en ADR-poäng sen hade varit mysigt. Ja. Typ sprängmedel. Sprängmedel. Jag kan spränga något sen. Yeah. Kan man säga mycket penalties? Ja, jag är glad kan man. 211 000 i total penalty fees de senaste 2 veckorna. Sant. Jaha, det var fan för mitt släp ens. Jag ska ta den bredvid här. Fan, det är fortfarande jävligt trögt alltså. Ett trökkör, svårkör alltså.
Steering sensitivity overall gain. Asvea vaccin, det tar man fan på tunnelbanan. Ja. Om ingen lastbit till. Var det där de stal massa vaccin eller? Ja, de körde vaccintransporter till dem på tunnelbanan och sånt, vissa av dem. Ja. Ella sa det. Ja, jag har fått... jag ska ta min nummer två mot fästingar. Mm. Och så sa hon, men det känns inte så, jag är inte så taggad nu för just den svea vaccin som Ella tog sig in på, det var den de filmade utanför. Till det reportaget. Då har vi 8 timmar framför oss, Pågar. Är ni redo? Jajamän. Jag ska se till att ha... Då ska vi till Frankrike, mina vänner. Statistik här också på streamen. Jag får liksom inte upp hur många som tittar. Där, nu så. 638. Ja, det är så jävla grant. Vi är 300 likes nu också, så att nu är man på gång alltså. Ja. Kan man bara luta, fälla tillbaka stolen lite grann. När ska du skaffa playseat, Danny? Alltså en sån riktig... Bara koppla om så du har ett par skärmar där. Ja, det hade varit något alltså. Står inkopplad där vid din setup så du bara, ska vi köra detta idag? Så bara, så. Fy fan. Hoppa ner där. Ha en liten stream deck. Bara. Ja, precis. Oops. Polis. Vilket böter? Nej. Polis, potatisgris. Ja, han kommer han upp. Jag älskar dig, mitt hjärt. Kan inte sova utan dig. Snälla, snälla, kom till mig. Jag blev hånad också. När jag... What? På fett tisdagen. Det var som att man blev spottad i ansiktet. Att det var en häls. Nej, jag fick uppdrag av Ella. Kan du gå och köpa semla? Ja. Gjorde jag det. Kommer dit. Jag vill ha 2 semlor. Hon bara, okej, okay, perfekt. Det blir 94. Jag bara, vad sa du? Vad sa du så? 94. Så jag bara, sa ingenting åt dig egentligen då. Utan jag mer bara, mm. Och sen sa hon, vill du köpa till påse? Nej. Köpa till påse. Du har precis sålt 2 bullar med grädde till mig för 100 kronor. Och så vill du ha, vad vill du ha? 3 kronor för en pappkasse. Ge mig påsen. Intog de inte i lommorna istället? Ja, stoppa den. Jag fick ju en låda, jag tog ju bara lådan. Ja, okay. Men yeah. Fan, att ställa fråga, betalt 100 kronor för 2 semlor. Vill du köpa till en påse? Du, för jägaren, jag har betalt för 3 semlor här ju. Ja, det har du. Det hade varit rimligt. Hur fan kan semlor kosta så jävla mycket? Inflationen. Ja. Ja, tack Danny. Då byter vi samtalsämne. Nej, men det är riktigt bizarrt. Alltså. Jag funderar också på att köpa. Och då var det bara de på ICA var svindyra. Nu minns jag inte vad de kostar. Men alltså, det är väl 35, typ 40. Ja, ändå mycket pengar alltså. Ja, men 47, alltså... Vanliga slakta bullar. De gjorde någon sån test då i den här lokala tidningen man får hem. Bara en snabb inflikning innan vi kommer längre fram. Ska vi ta lite bensin här till vänster, Tim? Ja, det gör vi. Ja. Fortsätt. Nej, vissa ställen tar så 55-60 kronor för en semla. Det är helt sinnesfukt. Och vad håller ni på med? Passa på verkligen, det ska ju betala resten av året i och för sig den här veckan, eller månaden. Kör! Det är 70-mannen. Kommer du senare och ta lite bensin här? De här italienskarna, de är inte kloka, de håller på att få mig att köra av. Åh, fy fan vad det börjar bli dyrt. 15 000! Vill du köpa till en busse? Försäkta, vill du busse? Det är som när jag ser familjer som har tagit med 2 vuxna, 2 barn.
Jag ser inte ut till höger alltså. Två vuxna, två barn som sitter på Espresso House eller Wayne's Coffee och fika. Så vad ser man där? En Mark 2 kaffe yeah. Och så två sådana jävla sugdricka. Och så var så en kaka och nu kanske ska ha en macka. Så bara, ja fan, där sitter de med 600 kronor. Det kan gå på restaurang istället. Sen i nästa andetag så bara, jag får fan inte ekonomin att gå ihop med småbarn. Vi har min man, vi klarar inte det. Är någon som har någon sten ute på en åker vi kan plocka? Hur att man kan få bra betalt, man kan flytta på stenar. Vi var fika på Waste Coffee, någon som vill köpa min röv i helgen. Vi har bensin i våra lastbilar. Ja, alltså det här med att folk skriver rätt oss varje gång att det ska vara diesel i dessa. Jag vet väl vad jag sätter. Ja, det är det gröna handtaget. Vi har kört hundratals mil på bensin nu. Där skulle väl hänt någonting om det inte var bensinlastbilar, tycker jag. Åh, vad det var halt här. Ja, regnar det för dig också? Ja, men inte regnar för Tim. Regnar för mig? Nej du, här går hunden. Helvete, och glider rätt ut i... Jag glömmer helt på däck. Glöggmedel. Ja, glöggmedel. Hur gör folk, hur har folk råd oss med småbarn som typ så åker till McDonald's och sånt på vardagar och äter? McDonald's är billigare än att köpa. Ingen i familjen blir mätt. Så 400 kronor för kvällens middag. Så. Tackar. Detta kan bli farligt, Tor, om det är nerförsback. Jag minns inte vad detta väger nu. Nu regnar det för mig också. Bra. Har vi synkat regnet alla tre? Men nu kom skuren hit också faktiskt. Jag slutar nu snart för oss. Skulle jag gissa. Jag vet inte heller vad det väger, men jag har en jävla stoppkloss framför mig. 50 här, alltså det är ju... Särskilt i disse backarna, va? Ja, det är långsamt. Vi kör sko pressureringstänk för helvete, men... om att leva och köra om. Folk har hållit med en ny lastbil, Danny, för dig den här streamen. Nej, alltså jag är lite mer på att köpa, uppgradera garaget. Och titta på och anställa någon kille. Bör man få lova då? Bör man få lova då? Bara plingar det till mellan varven eller? Ja. Ja. Anställa någon. Och vad händer då om den går sönder liksom? Kör han in och servar den själv? Ja, ska vi göra det? Så jag funderar på att då... Ja, men vi får se. Alltså, jag har inte riktigt en utstakad plan än, men det kommer. Nu står hon också här. Hallå! Jag är lite inne på att man liksom kör med den här tills den... man kan pimpa till den och piffa upp den och lite sånt också. Det gör ju ingenting. Hopp! Alltså. Olycka! Liten bit längre fram på väggen här. Ja, uppfattar jag. Oj, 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 Stasen. Det där är en riktig far. Det är någon som försöker köra om och vägrar väja för en bil som kommer vid mötande körfält. Så nu står de och tittar på varandra i vänster. Nu svängde den in. Vad var det du gjorde, Stasen? Skruvade åt någon? Skruv. Den stängde alltihop. Ja, har man inte igång det behöver man inget kön att köpa något nytt. Så har jag alltid sagt. Jävlar, kom däck. Ja, jag är trött på handen nu. Jävlar vad fint, om ni tittar runt oss nu här. Jävlar ja. Fint. Har du fortfarande så utzoomat att du kan se ditt eget skrev? Ja, men inte så, men jag har ju... Du behöver bara se halva ratten.
Ja, men jag gillar ändå det alltså. Men varför ska du se så mycket av hytten? Du ser ju knappt vägen. Ja, men man har ju alla lampor och knappar och allt det här. Men du får ju titta på vägen. Du kan inte titta i hytten. Det ser inte klokt ut ju. Vilka jävla vägar. Hur är det vackert här? Vi kör ju mot Strasbourg nu va? Men han är 60, det är väl också. Alltså det är ju därför vi har dem här i, alltså i Europa. En liten lektion då, för alla som undrar. I Europa har vi ju dessa lastbilarna med platt nos. Motorn under förarhytten. Det är på grund av just sådana här vägar. Städer i Europa som är trånga. Vi behöver kunna sno runt. I USA har man större vägar. Längre sträckor att köra. Blir mer bekvämt. Och bättre handling på lastbilen att då ha den här coola nosen som sticker fram. Va? Men det är inte särskilt praktiskt i Europa. Så att... vet ni det? Så är det med dig. Även på grund av andra total längdskrav. De har kommit till eftersom det är så jävelusigt trångt i Europa, Tor. Nej. Du måste gå till roten innan du hänvisar mig till olika paragrafer. Ja, men vad är det för jävla idioter här kör? Ja, det går långsamt. Det är ju helt sinnessjukt. Jag har 5.45 kvar. Jag har 5.51 så det är... Nu fick han lite fart på ekipaget här fram. Ja. Är något mer ni vill veta i chatten så alltså, fråga gärna för jag... I och med att jag sitter och spelar datorspel så här så borde ju rimligtvis vara så att vi kanske ska bara berätta för er hur saker och ting ligger till i världen, eller hur? Folk brukar ju liksom titta på folk som bara gör kiss och bajs innehåll som vi gör och sen liksom följa det de tycker till punkt och pricka. Så att om ni är sugna på att skaffa er personlighet baserat på oss så fråga. Fy fan, det är nästan vassare än han här surf alltså. Med sån fakta. Nästan. Jag har varit med där. Bästa maten från när man gick i skolan. Ja, den här korvgrytan. Stragen. Jag kanske ska svara den panerade fisken med vita såsen. Den skolsåsen. Den är god, men... det var inte så många som tyckte det då. Fast ost och skinksås var alltid trevligt. Och nu kör han om där heldraget, den fräcka jäveln. Alltså. Jävla vackert det att köra här. Ja, här är riktigt fint. Men alltså de här Billy's Pan-pizzorna som de gjorde i ugnarna där, sådana lite större bitar de skiva upp. Ja. De slog ju den mikrade hemma med hästlängder. Ja. Fy för fan den du. Det var nice. När det var gorbis var det kul också, det var det nice. Ni vet den här memen som dyker upp ibland på Reels som är typ så den här scenen i någon film där Jonah Hill blir arresterad. Mm. Och så står texten då typ så "Me and the boys if the group chat got leaked." Yeah. Yeah. Eller så är det "Me and the boys if we started a podcast." Och så är det 300 000 människor som har gillat den. Mm. Om alla de personerna som har likat den hade startat en podd så hade det enda som hänt varit att ingen hade lyssnat på dem. Ja. Jag blir fruktansvärt provocerad varje gång den jävla memen dyker upp och det är så många som har så höga tankar om att de är så edgy bara för att de säger n-ordet bland sina kompisar typ. Det är ingen som hade brytt sig. Nej, precis.
Fan, Tim, du har haft flax med trafiken här. Jag bara rullar på. Nej, det gör inte vi. Jag fick till och med stanna. Alltså... Han bromsar ju... Ställer sig på bromsen i varje kurva, den här jäveln. Man får släppa fram honom lite så jag bara kan dra honom sen. Dra av han. Dra av plåstret. Menig grupp podcast. Vi har 14 000 som lyssnar varje vecka. Det är ändå bra. Ja, men det växer till sig. Jag minns när vi gick över 10 000 och bara så här, ny milstolpe. Jag är ju heldraget så jag får inte lov att köra massa. Kommer snuten så ryker kortet. Du, nu när man kör ner för här, du. Vi såg lite på den här Formula One-serien fast för cykling, Tour de France. Den här nedförsbacken, det var någon jävel som trampade full patte ner i den. Och körde i kapp så jävla mycket tid i någon tävling, minns jag. Jag trodde han skulle dö. Livepod. Ja, men du. Det kanske man ska ha. Det är väldigt härligt att köra på Babel, alltså. Ja, Babel är vårt ställe, alltså, känner jag. Det är vår hemmaborg. Alltså, för helvete. Åh! Det var ju roligt med... Det var kul att åka runt på olika ställen också. Ja. Men det är så, det är så härligt att göra med på Babel. Det sköts så smidigt allting. De är vana arrangörer av den typen av... Exakt. ...medium. Vissa andra ställen vi varit på har inte varit lika vana. Man ser. Han ser, jag vet vad du menar. Får man betalt per lyssning i podd? Vi har ingen reklam i vår podd så vi får ju inte betalt där heller. Vi har ju fått betalt via lite samarbeten vi haft. Alltså reklamsamarbete, bland annat Algo. Eller om man har livepodd säljer man biljetter. Annars säljer man merch, tröjor och sånt. Patreon. Patreon. Kan man vara Patreon med en summa varje månad också. Hur långt kvar har vi på dessa jävla kringelkrav? Sjukt mig. Men Thor. Är det fortfarande hur kul det eldraget där framme? Kom. Ja, nu kommer det. Nu ska vi se. Men hur kul är det att köra bara på autobahn med farthållare då? Nej, men det säger jag inte. Men vi ligger ju bakom en jävla idiot. Det är det som är problemet. Sämre. Jag kan dra av honom. Jag ska nog dra av honom. Ja, det är fanta med jävligt grönt framåt. Kör vi. Likör 43-sponsringen. Ja, fy fan nu. Har du något möte i sikte? Nej. Jo, nu. Jo! Åh, röv! Dildo. Rövdildo! I röven, röven, röven! Rövna plugg. Rökdildo. Seppbubbla som man följer med rök. Åh, nu bara, nu glider man. Nu kan man bara jobba lite. Det är han som körde framför er. Nej, jag drog honom. Jag hann inte, men jag tar honom. Nej, det kan jag inte. Här, det släpper här efter tunneln, Thor. Här är, du kan köra om igen. Det är inte helt dragigt då. Nej, precis. Man har trafik. Och så bromsar han ju. Här är ju bara 80 och han håller 40, så att det är ju... Riktiga OGs lyssnar på en skånska syn på världen. Så sant, så sant. När Danny startade vårt Instagram-konto så... var väl Arjas ganska man upptaget. Ja. Så då valde du en skånska syn på världen åt oss. Ja. Det var ett ganska långt namn på ett konto. Ja. Det bytte vi sen. Då bytte jag bakvägen, alltså. Det var innan Facebook blev så jävla strikt. För det var bara... Det var en tjej som satt på samma kontor som mig. Men hon jobbade med andra grejer, digitala grejer. Typ 2015. Och hon hade kontakt med Facebook. Så hon hade fått ett sån jävla masterkonto på sitt. Så jag sa till henne, kan inte du bara byta namn på vårt konto? Jo. Och så bara gick hon in och ändrade namn på vårt konto. Så hette vi Arjas ganska man sen. Ja, för det var ju ett konto som inte hade några följare eller bilder eller någonting som hette. Ja, så hon bara svepte den. Gav oss namnet. Så, tror inte jag man kan göra längre.
nu får man skicka in en jävla bild på sitt pass och sånt skit om man skulle gjort ett sånt. Ta och väck dem, sa jag. Skada 1%, det är lugnt. Och lite böter, men jag är förbi. Fy fan, jag thread the needle precis alltså. Mm. Här utanför bensinmacken. Körde om ett jävla... Jag tror till och med att det kontot var borta. Det ärskanska mankontot var borta. Ja, okay. Vi kunde inte själv välja att byta namn. Nej, det ligger ju liksom paxat i en databas. Eller gjorde i alla fall. Jäkla biljardkompaniet i Kristianstad. 600 pers, 3 scener. Wow. Waff, sa jag då till dig. Waff. What the fuck? Problemet är att det är Kristianstad. Kirgistan, ja. Du är ju närmare till Kristianstad än vad du har till Malmö, tror jag. Nej, det tar längre tid att ta om jag ska ta mig till Kristianstad. Inte med fågeln. Nej, inte med fågeln. Nej. Ska du flyga dit? Ja, jag kan ta... Jag åker till Sturup. Och så flyger jag till Österlen Kristianstad Airport. Tänker jag. Finns det? Ja. Österlen Kristianstad? Ja. Vi startar upp Flight Simulator och flyger dit. Se hur lång tid det tar. Du, det tror jag inte folk hade varit blyga för heller. Vi streamar det en gång. Ja, det är ju mysigt också alltså. Finns ju till Game Pass och bara tanka ner 860 gig eller vad fan det är. Xbox-kontroll. Jävlar vad vi flög alltså. Men alltså ärligt talat, Starsson, östra Skåne och östra Sverige överlag. Alltså öster om Jönköping. Söder om vad fan blir det? Södertälje. Svart hål på kartan. Flight simrat. Det är så någon som kör något jävla motorcykelspel med ratt. Det ser helt hemskt ut alltså. Jag satt och kollade på uppdatera som Klimpen igår. Han har gjort slut med tjejen ju. Den nya? Nej, han har gjort slut med Ebbe. Ja. Men nu har han ju dött om sin YouTube-kanal, så nu heter den Klimpen vs. Life. Så han har gjort en update där. Och då kikar jag var han... Alltså han pratar mycket om att han bor i Jörn. Utanför Luleå någonstans. Jag kollade upp på kartan, körtid, fick upp... Fick den här ångesten som jag bara får när jag tänker på norra Sverige. Du vet när man tänker på hur stort rum den är. Och man ser att den här ligger 2 timmar ifrån närmsta vettiga plats. Där bor någon liksom i det mörkret i skogen. För jag känner så. Fy fan. Bor där i något jävla hus. Det blir så långt ifrån för mig alltså. Bara så 10 timmar ifrån Stockholm. Bara rätt upp. Fy fan vad underbart. Bor inte knäst på Österlen? Jo. Knäst då? Snackar han om. Alltså när du nämnde Danny bara, ja men fan Östersund någonstans där. Då fick jag sån, gud. Om hus där. Ja. Bo där. Så bara okej. Okay. Vad trevligt att ha lärt känna dig. Ha det bra. Så jävla långt bort. Jag kan se när jag singlar igen.
Ja, nu börjar jag stå Strasbourg på skyltarna här. Äntligen, ja. 2,5 timme kvar. Ska du köra in eller? Halka efter. Vad gör du, Jebani? Ja, men du vet inte vad du talar om, Anton. Du vet inte vad du talar om när du säger att du tyckte om det. Öster, den är tillräckligt långt bort. Öster om Helen. Men ändå nära. Oh, vad här var smalt här. Jag kollar på, nu frågar jag en god snus, vad jag tycker om Gunillas låt igår på Mello. Det måste ju ändå vara någon slags rekord i hur dåligt Melodifestivalen är. De fick ingen budget för de ska göra Eurovision, ja. Ja, precis. Så att Carolina Juning och läste innantill på... hur ska jag upp här? Så att Carolina Juning och läste innantill på skärmen där på något jävla mellansegment igår. Vad fan? Björn Gustafsson som typ sista minuten skulle köra en jävla stand-up-gig också. Jag fattar ingenting. Skulle vi av här eller rakt fram? Ska jag köra rakt fram där? Kör mot Strasbourg. Så det kommer kännas fel, men du ska mot Strasbourg. Raida kronofogden hennes hotell. Kronofogden kom in i chatten och bara wow, alla kronofogden följer. Jag var så fascinerad igår när jag såg Gunilla Perssons framträdande. Alltså att hon såg så otroligt... Tittade ni på det igår? Nej. Nej. Alltså att en person kan stå så rakt upp och ner i 65 års ålder och se ut som att man liksom aldrig någonsin har tagit en promenad längre än 400 meter. Alltså hon är inte jättetjock och sådär... Men hon ser bara så otroligt, otroligt muskellös ut i hela kroppen. Liksom så, en helt, förmodligen helt vanligt BMI. Men alltså, be henne göra en squat och hon ramlar ihop. Alltså. Ben som liksom aldrig någonsin har joggat längre än 5 meter på gympan i skolan. Kommer snart. Gunilla och efter den YouTube-kanalen. Ja, verkligen. Ja, men ni får se vad jag menar. Det finns ju liksom skillnad på en smal person och en fullkomligt otränad människa som också är smal. Ja, men såklart. Och jävla 90 här. Har vi kört 90 tidigare? Nej, och här åt i alla fall. Jag är en bit 90 och skulle tagen. Vad är det? Andra regler i Frankrike. Fotomodell. Är Gunilla Persson fotomodell? Har väl varit på någon vis. Hur i helvete då? Vad fotar de då på henne? Kanske örhängen eller någonting. Och jävlar, kanske jävligt vackra händer. Öronhängen. Ja. Öronhängen. Öronhängen och örongott. Finns det bilder på Gunilla Persson som ung? För att det känns så jävla otroligt att hon skulle vara ett fotomodell, alltså. Vänsel med fötchen. Ja, men nu är det 1 timme kvar till vi har nått vårt mål. Vi måste komma upp i 400 likes nu. Så 400 laxar i en laxask. Snälla, kom igen. Snälla. Vi har ju ett samarbete nu ett tag framöver i streamen här tillsammans med Algo Trading Bots. Algo Trading Bots är ett verktyg som
helt enkelt handlar åt dig på börsen. Så det är proffs på börsen som har kodat bottar att agera på optimalt vis och stänga ute alla känslor. Och vi har kört det i podden när vi pratat om det en del. Och nu så pratar vi om det här också. Så att inne på, nere i beskrivningen har du länk till hemsidan. Och använder du koden ALGOASM så kan du testa i 45 dagar för 499 kronor. Då får du 3 stycken bottar som har presterat gudomligt på senare tid. Ja, precis. 2 av dem är hyfsat nylanserade också. Och har varit riktigt djuriga. Så om du är sugen på att testa på det som vi snackar om i podden eller det som vi snackar om nu helt enkelt med att ha en bot som handlar åt en på börsen som ett extra sparande. Jag skulle inte säga att du ska ha det som ditt enda sparande och du ska inte sätta in pengar som du är allt för rädd om, för börsen kan gå både upp och ner. Viktigt att komma ihåg. Ja, men ni kan gå in på algotradingbots.com och kika. Där har ni också hur det har gått sen start. Så att det är väldigt transparent hur det går. Det finns också en Discord-server ni kan joina om ni har mer tekniska frågor. Joina den där nere i beskrivningen. Och läs på lite grann om ni tycker det låter spännande. Grilla Persik, samma klass som Bortstensmannen. Yes. Va? Är inte han typ skitgammal? Jo, exakt. Kul ju. Ja, det är inte han som dödar Palme. Jo. Rocksteinsman. Punkrocksteinsman. Steinsrockman. Jag såg Therese Lindgren, hon la upp. Hon har ju börjat med så här polis kommer möte. Hon har börjat lägga upp hon har så djurhem typ. Alltså hon jourhem åt djur. Massa olika djur som hon som är som hennes passionsprojekt nu. Så hon har lagt upp en bild om att det var någon fågel som mådde bra men som sen då insjuknade ganska snabbt och dog och så var hon väldigt ledsen över det. Det är kanske en ganska vettig update ändå tycker jag om man sysslar med den typen av djurhjälp nu som hon gör. Att allting inte bara går bra hela tiden. Ja, men precis. Nej, men att det ingår ju liksom i och nu tar jag hand om de här djuren och sen så berättar man också när det har gått dåligt. Sådär. Ja, ja, såklart. Vad tror ni folk kommenterar då? Hur ser kommentarsfältet ut? Hemska människa, bla bla bla. Eller? Jag lägger det min gissning på den. Ja. Ja, men jag tänker fåglar finns det gott om. Det är ju fel. Alltså typ, varför gråter du över en död fågel? Ja. Ja, det var åt det hållet, Danny. Men jag skulle säga att de första 10 kommentarerna på hennes Instagram-inlägg var: hur kan du gråta över en död fågel när barnen i Gaza bombas varje dag? Yes, klart. Hur kan du inte posta om barnen i Gaza? Alltså 10 kommentarer, de första var, och med hundratals likes på varje kommentar. Helt sjukt alltså. Hur kan man inte få posta om sitt projekt som man arbetar med utan att man ska få sån whataboutism för någonting helt annat? Helt sjukt tyckte jag. Jag vet, vad är det för jävla... Vad är det, någon... Han har bråttom med den leveransen, han den jävla... Helvete! Fjånen, alltså. Han blev förbannad när jag nämnde Gaza. Ja. Chip detta är chip to Gaza. Fan vad gött ratten vibrerar här nu när man kör. Ja, jag har satt upp mitt kön mot ratten. Ja, jag ska precis säga. Jag har gjort det också. Backa bara för backa. Åh, så ska han backa. Satan vad stort detta om. Och detta är ett jävla grustag. Nu ska vi köra. Du. Ja, de ska ha trycktankar. Det är någon jävla bomber eller någonting de håller på att tillverka här. Det är någon, precis som det är Gotham. Hur fort kan vi köra ner för? Kör till... bomber till ben eller någonting. Jag tycker det är... Fan, jag hatar sånt där. Hur kan ni påstå om detta när detta händer där? Och bara, fan. Det är ju alltid lika. Alla kan inte vara... Hur ska vi kunna lösa 2000 år gammal konflikt? Vad ska en influencer säga om det? What about us? Tror att vi inte ska upp härifrån med släp. Eller får vi väl säga sen. För vissa. Fan ska jag... Jag ska ännu längre ner, tror jag. Fy fan, du. Tänk att jobba här. Ett riktigt jobb, alltså.
Anton har ett jävla kontor som ni är så pissar jobb. Detta är för riktiga mensch. Oh, jävlar. Där ska jag. Sant, Svarte Petter. Vi får ha en sån riktig växelspak sen alltså. Se, du kopplar fast den här runt armstödet. Sätta den lite längre fram så, ha den här. Ja. Det är en ganska bra position. Ska du ha hjälp, Thor? Men det är lugnt. Ska jag hoppa in och hjälpa dig? Nu blev jag väldigt nervös att du skulle köra in i mig, men så kom jag på att det fortfarande är någon kontakt. Alltså, ser du den backningen till? Den var jävligt fin, alltså. Den lättaste backningen vi någonsin gjort också. Håll din käft, man. Och så kommer han. Elva! Knut Einar där. Jag faktiskt slå en drill medan ni håller på här. Om en timme så ska jag göra det, så kan jag också slå två. Frågan är som vilket som är mitt släp här. Ja, Thor kunde ju flyttat sin bil där. Kör du först, Anna, jag ser inte någonting. Åh, oh, jävlar, så brösthåret på din karaktär rätt i huvudet. Fan är luckejäveln. Thor! Vad fan vill du? Jag lånade bergamajan bara. Jag kan väl fan inte styra in ifrån bergamajan. Men du kan väl akta din lastbil när vi ska backa in i samma... Akta ditt jävla åbäcke till Volvo. Volvo? Mercedes. BMW då? BMW. Min bensin-BMW. Han kör en bensin-BMW. Ja, bästa BMW är en femma. Ja, jag kan väl flytta mig då. Jag ska flytta mig. Jag fixar det. Han är inte packad före den. Vi är ju i varandra, står upp i kvarten här. Ser ingenting. Nej, fan alltså vad det blev mycket fan. Det var bättre då på den gamla goda tiden när vi väntade på varandra. Ja, när vi inte var så minmaxiga av oss. Fan, det här med att ratten vrider sig så jävla lite gillar inte jag alls alltså. Kör du in, jag tar det sen. Får du panne? Ja, jävlar vad störigt det är när man ser varandras... Jag vill bara säga att jag har en dräpare från Strasbourg sen. Är det så? Mm. Vi måste in i Strasbourg. Fy fan, jag blir dinga 11 nu också. Oh, då kan vi sätta lite. Var skulle vi sätta den? Jag har inte bestämt mig nu. Men jag är lite sugen på någon ADR. Ja? Vilken av dem? Jag vet inte riktigt. Klicka på en av dem. Så klickar jag på samma. Ja. Och gaser, bara för att vet, giftiga och smittsamma ämnen, det ser fett ut. Gifter, lösningar, skadliga för hälsan, kalciumcyanid, kvicksilverklorid eller bekämpningsmedel. Viruskulturer, använda sprutor med mera. Yeah boy! Den näst sista. Den ska vi ha. Det är alltså... Poison substances harmful to human health. Den vill vi ha. Ja, fuck vi detta, jag ser inte ett jävla jota alltså. Jag tog den här. Vilken sa ni? Har din backhjälpsmod slutat fungera, Danny?
Nej, men det... Nu kommer det fram. Nu, jag såg inte ett jävla skit alltså, hela tiden. Jag måste ändra det här till 900 grader igen alltså. Den näst sista. Jag kom in direkt. Näst sista, ja. Ja, och jag vill bara säga att tittar man på hela arbetsmarknaden om man inte tar Strasbourg. Så den dyraste jag har nu är medicinsk utrustning för 600 kronor kilometern. Det är bra pris. Från Hamburg till Hannover, så vi är inte där. Men, vi kan ta ett annat jobb om. Ja, jag har 434 i alla fall. Så, i Österrike. Oj. Sådana har inte jag. Från Dijon har jag en. Nej, det har jag inte alls. Skoja. Ja, nej, men ta den till oss så kör vi efter dig. Från har ni Strasbourg. Inget... Jag hade inget kul. Nej, inte jag heller. Jag kör upp på grustaget. Det är inte här vi ska vara väl? Nej, vi ska upp igen. Frågan är om jag inte kan köra Drift King här. Fan vad gott det är att köra Volvo genom Europa. Ja. Alltså, ärligt talat. Volvo lastvagnar, hör av er om ni vill sponsra oss med varsin lastbil för en Instagram-story. Tack som fan, Volvo. Så, en story. Skulle vi inte i Strasse? Ja. Då när vi körde, alltså på tal om Volvo. När vi körde den fullutrustade XC90 från Bil Bengtsson. Ja. Fy för fan, shoutout till Bil Bengtsson. Sjöbo Ystad Simrishamn, va? Finns inte längre. Ingenstans? Nej, det har blivit Bail Månsson. Är det du som är Månsson? Ja. Eller så tar vi ett... Fan, alltså vi... Det är 2 timmar in till Strasbourg. Men ska vi inte bara köra till en annan stad? Alltså utan... Jag tänker om vi kör in till Dijon kanske. Där är kanske bra jobb där. För vi kunde inte... Du backar ner där, vad händer? Ja, det är bara för att jag inte... Jag hade upp menyn. Vi kan se hur långt vi har till Dijon. Du, jag kör till här så. Du, Tore! Ja. Yeah. Tore! Yeah. Danny snackar om Dijon. Ja. Yeah. Jag trodde man hade det på Macca, men man kan tydligen öka dit också. Tänker det kan vara kul. Bara se en stad. Absolut. Vet ni hur, alltså jag såg, de är så jävla glada i vin och sånt i Frankrike. De har ju döpt flera städer efter vinflaskor som finns på systemet ju. Det är väl jävligt märkligt egentligen, men absolut. Borgojojojn och champagne och sånt. Vi har 4 timmar till Dijon, men absolut. Men vi kan väl köra till Strasbourg och ta ett jobb där. Vad fan är det där frågan om? Ja, men då gör vi det då. Då ska jag bara sätta GPS på den. Med vänster eller höger i täckkorsningen, Tor? Inte de läckaste 2 sekunder. Vi ska... Vad fan blir det? Ska vi till Rassestrass istället? Ja. Åh, vad det vibrerar i ratten. Det känns så jävla verklighetstroget. Ja. Hur får man till det? Vem har designat detta? Mosa Racing, alltså vilka rattar. Vi kör ju med den här R5-bundle. Då ska vi 6000 på Inet. Känns verkligen... Alltså det ska bli jättekul att prova den här ratten sen till lite Assetto Corsa. Ja. Kommer man rasta Tor? Ja, ja. Tror du, ja. Jag rastar ju dig på folkracet ju. Gjorde du det? Ja, det är bättre tider än dig. Ja, men... har du någon medalj därifrån? Men det var ju han som precis hade varit på sjukhuset som inte var supertydlig med reglerna. Nej. Förhand. Han var lite luddig. Typ alla som körde trodde att vi skulle sätta 1 snabbt varv med varje bil. Ja. Men det visade sig att det var alla varv. Men vad fan. Jag är så jävla förbannad. Koffe Söder körning. Jag är så förvånad av att Koffe var så jävla ja, feg. Ja, verkligen. Ja. Så som han, jag har sett han kör med postbilar och mammas Skoda. Och så sätter han sig på en bana där han får köra hur han vill. Då bara
Man ska hellre omkörd och framkommen än bortkörd och omkommen, eller vad fan man säger. Omkommen. Omkörd och bortkommen än bortkörd och omkommen. Det är samma sak. Jag vet inte vad hastigheten är. Vad är det nu, Tor? Ska vi vänster här? Vi ska fortsätta längs vägen. Längnest. Vi ska väl inte Stuttgart, ja? Jag ser fel. Jag har inga glasögon. Ska du till Stuttgart, kanske? Stuttgart. Vi kör om de här idioterna, eller? Ja, vi kan väl dra ett rapt. Raptas armas. Ja. Vad ska vi nu? Vi ska rakt fram och sen så ska vi vänster. Så vi ska över denna viadukten. Oh, här kommer det bli trångt. Det gick. Vänster. Viadukten. Nej, den är... Jag är efter det. Har du satt egen GPS? Ja, jag har egen GPS. Antar via Stuttgart. För immersion svängde jag vänster där. Nice. Scenic route. Var vi 2 timmar utanför Strasbourg? Ja. 2 timmar, au! Va? Skämtar du? Jag låg i fönsterfilen, du körde ju framför mig. Ja, men jag körde ju för fan in 15 meter framför dig. Nej, du var rakt framför mig när du svängde in. Mitt i ja, men alltså, vi har ju någon slags mismatch i synken, ja, absolut, mellan dig och mig. Alltså, det är ju något skevt. Den jävla bommen först och nu detta. Ja, det är någonting märkligt. Ja, bara så. Du är långt bak. Jag har inget släp. Bara... Ja, nej, för fan. Spelet trodde kanske jag hade släp. Så det ja, just käften. Det. Nu är jag precis i Arslöv på dig, till exempel. Nej, nu är du 10 meter bak. Oj, jävlar! Ja, men det är igen! Ja, så byter de fil som horor här. Ja, för mig var Tor så rätt nära där, alltså. Ja, inte på min. Plus att jag kom en bil framför mig, så jag... Men jag det här den här högra. För nu är jag typ sidan om dig. Ja, nu är du inte sidan om mig. Ja, nu är jag 5 meter bakom. Det, ja, det är att just det är som att jag har ett släp på. Jag såg en annan personbil nu. Som bara åkte rätt, som liksom krockade med mig i luften där bak. Han fick vara så smart. Ja, ser du det? Det är som att man har ett osynligt släp. Ja. Där har vi det. Då får du koppla av det ju. Danny. Ärligt. Varför är du så? Vi har ett frågetecken i Strasbourg alltså, som vi inte tog innan, så det är trevligt. Mycket märkt att man har fått osynligt släp bakom trots att man inte har något. Vi får bara krusa omkörningsfilen. Krusa. Cruise-missile. Ja, luran tvekan. Lärarna. Vad tror folk som sitter tittar på om det här spelet, skräckspelet som heter Devour? Det är honom på nacken. Tror ni det kan vara något att testa och göra video på? Devour. Det ska vara sån co-op. Devour jag inte. Devour jag inte. John Bauer. Alltså, är han John Bauer? Är han känd för att han startade gymnasium, eller? Det gjorde. Jävligt teknik. Han känner för att han gav bort datorer till tonåringar. Nej, det var han John Wayne Gacy. Ja, men det känner jag igen. Det känner jag igen. Nej. Ingen tredje fil för mig. Alltså, jag kör som man gör. Med lastbil.
Jag sitter i ett jävla problem här, för jag kommer inte in i körfältet igen, för jag har en lastbil precis igenom mig. Sakta ner då? Nej. Det går så tyst i den här bilen nu så. Va? Va? Ska han om där? Lyssna. Va? Sst, in med dig. Jag blir av här till höger till mot Strasbourg. Gå av här där ni. Ja. Mot Strasbourg. Shake that stress, stress. Ja, yeah, det är verkligen Ghost Rider. Här i denna. Jag fattar inte. Ja, det går snabbt. Det är mycket... mycket omkörningar. Mycket olagliga omkörningar också kanske. Ska vi ta frågetecknet, Tim? Här är till en annan väg in då. Ha det gött, Elsweko. Jag ska snusa. Man ska sussa. Inte varför måste du gå för du ska snusa. Jag måste koncentrera mig. Jag kan inte sitta och titta på någonting. Jag måste bara sitta still på stolen. Man ska snusa. Titta så sugen. Jag bara ligger på soffan och bara snusa och lyssna på podd. Nu är jag uppe i röven på dig, Tor. Ja, någon har mig tillbaka. Du ser. Förstår du nu, Tor? Nej. Förstår du? Kör då! Åh, Scania! Åh, var det Saab-behandlare? Det var det. Upptäcker man det när man kör förbi nu då? Japp. Scania! Genial. Vad ska vi nu? Höger? Höger. Du, det var fint med målade däcksidor, du. Får jag lov att vara ärlig? Jag tycker inte det är så fint. Nej, men bara för att du inte har såna själv, eller? Nej, men herregud, sitter du i din skrothög och tycker till om att det är snyggt. Ärligt. Städa framför din egen dörr innan, du. Jag har din rygg, Tor. Här ska vi in. Här är vi. Kör då, för fan. Jävla jävla rens till människa. Ja, då ska vi till Innsbruck. Vi ska köra trycktankar. Jobbet. Ja. Vi ska köra trycktankar igen. Så har man ju trycktankar bara att transporteras runt om världen. Va, alltså vadå tryck? Alltså som tröjor? Yep. Alltså trycka tröjor, kanske. Det ska vi inte trycka. Nej, det är sådana. Tryckta tankar. Det är alltså tryckta tankar, är det memoarer, böcker då? Ja. Ja, men det är så. Jag fattar inte vad du menar innan. Kallfärsbiffen har tagit sitt släp. Det är ju också en jävel. Vadå? Ja, han bara berättar allting. Man kan inte säga någonting till han alltså, i förtroende. Vad gjorde ni? Satt ni och lyssnade på musik och satt och söp igår? Så yep. Ronke. Så var det dig då? Ja. Theo Baltor, han var fattig sin... tamburmajor. Succéna ja. Gjorde väl till stor när han snurrade och svängde sin kuk. Ja, han. Exakt. Ja, exakt han. Låg med sin långa rygg på min soffa hela natten. Du börjar ladda här nu en jäkla massa för mig när jag tog samma jobb som Tor. En man som heter Theobald Tor. A.k.a. kallfärsbiffen. Alltså kallfärs. Toren var på läsken igår. Ja, det var det. Sov till kvarteriet. Det gjorde inte jag, för jag var hemma hos Niklas och sov ute i vardagsrummet. Så att när Niklas vaknar, då vaknar alla andra.
Vad är det för, Niklas är... Vad var det första Niklas sa när han kom upp båda morgnarna nu när jag sov där? Jag kan för fan inte ligga här. Nej, alltså han gick och pratade för sig själv. Vad säger han då? Åh, fy fan. Ja. 7 gånger i rad samtidigt som man går och tänder upp. Dra bort. Ligger man där. Var man vaken 2 timmar längre än honom. Så bara... Åh, fy fan. Men jävlar vilken mosbricka vi åt, tycker jag. Såg ni den? Ja, den var fin. Ja. Men vi sa då, du är välkommen till klubben. Du är välkommen till klubben. Men vi sa som... Jag överhörde några på krogen som snackar om er. Åh! Oh. Var det tjejer eller? Vad var du pratade om? Var det tausor som satt och kollade bilder på oss och tyckte vi var snygga eller? Var det några tausor som tyckte vi så söta ut? Bara unga tausor i 50-årsåldern. Ett gäng tösar, ja. Det var ett gäng tösar som jagade hampen när vi var på Fegens, ju. Ja, det var det. Fick bra. Så är vi redo, kör vi. Han hamnade nästan i ett pantergrepp, den mannen. På håll så såg de ut. Så först tänkte man så, ja, där är ett tjejgäng. Så bara... Nej, det var ett kvinnogäng. Tjejgäng. Det var någon som hade så... Alltså, jätte... Du vet när man slingar och blonderar håret. Mm. Så har de på sig något sånt lite fodral. Sen så bara... En lampa som lyser på ansiktet så bara så... Oh! Oh! Vad jävla skrig och öl. Det var inte, det är Henke som ska åka från Hershoff, Mackan. Han ska åka öppet spår. Mesvasan. Du, Mackan, vet du hur många som står i varje startspår? Eller startled? Vilket startled har du startat i när du har åkt, Mackan? För du har väl åkt stora också? Stora Vasaloppet. Jag fick höra någonting om att det är någon slags multiplikation per... Så att där kan, om det är 5000 i 10:an så är det hälften så många i 9:an och hälften så många. Okej. Fast jag vet inte. För i första gruppen så ska det vara typ så 250 pers bara. Ja, men det är ju eliten. Ja. Det är ju rimligt ändå. Jag vet gud att starta där. Man har blivit omjakt hela Vasaloppet. Ja, den första kilometern. Och sen så... Eller här du menar med, av dem... Ja. Alltså vi hade varit i startled 1. Ja. Så vi bara åkt hela Vasaloppet och folk hade bara... Jom. Strasna Brezhneva Kuva. Bolshevik. Där det fanta mig mörkt här igen, alltså. Det känns som vi... Det har varit ljus hela streamen, Danny. Ja, men jag tycker det går snabbt. 2 timmar och 15 minuter har varit ljust. Alltså, IRL-tid ju. Nej, jag har kört med mörkt, tycker jag. Oh, nej. Det är 90 här. Ja, jag blev ju instängd här ju. Möje lov har du nu, Danny? Då måste jag ha möje lov. 1,6. Och då har jag inte ens nåss. Jag har bara 940. Har du inte miljoner eller? Men jag har finaste kärran. Ja, men det går inte så snabbt tycker jag. Man måste inte ligga för böter. Ja, men har ju 90. För helvete. Ja, du är alltid åt i din lastbil. Om du kör snabbt. En man
Jag har stått i åttonde. Du har något i det, Danny. Lite på att ha 200. Sen ökar det lite sakta. Men mycket hänger på om man har sidat upp sig innan Vasaloppet. Påverkar vilket startled, ja. Gör någonting om det skulle vara 5000 i startled 10. Ja, precis. Det är väldigt mycket folk. Det är väldigt mycket folk. Nu är jag åt i satan, alltså. Är det ett annat land vi är i nu, eller? Han hade en stor... lång kassiotum. Och vurst. En frischen Frankfurter. Kör om honom nu, Danny. Ja. Yeah. 91. Jag ligger i 90. 190. Vasaloppet är en tävling, ja. Man kan vinna. Det känns ju på SVT varje år. Proffsen går väl i mål på 3 timmar. Pussy. Är det så? Helvete. Och de stakar alla mil. Ja. Började för typ 15 år sedan att första personen som någonsin stakade hela vägen. För det går ju snabbare än att åka något annat. Det är klassiskt. Fan vad skönt att inte de dricker så mycket bensin de här. Jag tittar precis på mätaren. Ja, det är rätt chill. Där finns ju sån skill points för eco-driving, men jag vet fan om det är väl. Det är väl när man inte har fler skill points att sätta, gissar jag. Varför kommer de och ska bränna om en på höger sida, alltså? Det tycker inte jag man gör. Oh, 80. Har vi en tid vi vill gå i mål? Åtkörningsböter! Nej, jag är med! 2 och 3. Aj, men jag lyckades. Ja, chip. Jag bara ställer mig på bromsen direkt, alltså. Jag vill gå i mål. Jag vill att vi ska gå i mål på under 10 timmar. Ja, för fan. Alltså, det blir skämmigt om det tar 10 timmar. Mer än 10 timmar. Det måste vi gasa på. Gasa? Nej. Snacka inte. Ja, men det är väl bra om vi... går med på under 10 timmar, för då har vi gasat på och tänkt på alla i gasen. Nej, jag tänker så. Ja, det är sant. Då får vi ingen skit. Rafik. Ja, han är ju lögung. Men snälla. Trafik. Den jävla aben. Vad gör han, mannen? Somalion! Hur kör du, Danny? Hur kör du? Du är inte klok. Hur fan kan du lägga dig och köra om mig där? Herregud, kör ut. Är du dum i huvudet? Kör ut i vägen. Jag skulle köra om en kille, men sen så sket han i mig. Kommer du också? Polisen, håll hastigheten. Håll hastigheten, kom. Killen patrullerar. Civila, kom. Bängen trålar. Drar baksidorna. Hur gör man det när man åker skidor? Vi är väldigt långt fram. 90 grader. Ja, stakar. Tar fart så jävla långt ner. Uh,
vi ska inte på avfart ändå, utan vi ska rakt fram. Rakt fram. Rakt fram, inte avfart. Ja, det är klart att det kommer. Ja, jag känner till det kommer. Jag är 40 här framme kommer. Just att båda två drar baksida lår också. Exakt samtidigt. Hälsenorna går, fyra stycken. Efter första stigningen. Smatterband. Ja. Låter som man har dratt av ett kardborre. Jag vill öka pulka hela Vasaloppet. Någon ska dra mig. Ja, det är något nice. 9 mil pulka bakom en snöskuter. Suttit och druckit varm boy. Åh, min. Och haft en trevlig stund liksom. Mm. En skön stund. Får man lov att dricka sprit när man kör Vasa? Ja, det är väl dopingfritt som alla andra. Ja, men hur långt är alkoholen doping? För det måste ju vara någon promillegräns. Inom konditionsidrott så är det nog fan ingen doping alltså. Men jag tror inte det. Det är bara i sprintgrenar som man har fördel av att vara full. För det går så jävla mycket fortare när man springer ju. Ja, fortkörningsböter, hora. Det var inte så särskilt snyggt gjort än det där. Nej, jag missade att det var... De är luriga, de här avfartarna tycker jag. Mm. De är feliga, ja. Jag fick fortkörningsböter innan tunneln, så var livsiktig. Tunneln? Innan tullen. Ja. Var du satt varningsblinkersen på, Danny? På boxknappen. Box. Vad heter de i menyn? Hazard lights, tror jag. Mm. So today we're gonna play GTA 5. So we're gonna do some stunts. And this is my YouTube channel, Hazardous. Vad är helt olikt. Today I'm trying to jump with. And today's sponsor. X-Gamer. Eller vad heter de bara internationella? GamerX. Som PewDiePie har kört. Ja, vad fan heter de? Gamersubs. Väl? Fruktansvärda varumärken allihopa. Jävla lökigt. Jävlar, är det du som kör med blinkande lampor, Thor? G-Fuel heter de. Just det. Varför kör du med det på? Bett. Som fan. Har de. Kan väl bara använda dem nu. Men jag stänger väl av dem då, på hjälpet. Ah, nej, jag såg den staten. Har du sett den statsen, Danny? Hur många kilo du förlorar när du åker ett Vasalopp? Nej. 3 kilo. Okej. Okay. Jävlar. Så 10% av din kroppsvikt, Danny. Var det 3 mackan? Marcus Ramis. Marcus Ramudden. Det är väl ett sånt lag? Ramudden? Jag är i längdskidåkning också. Det kanske det är. Men de gör varningsskyltar och sånt i alla fall. Ja. Lag 157 också ett lag. Jaså. Heter det bara lag 157? Ja. Lagen om paragrafen om konsumentverket. Du ska säga till såna jävla pampa. Ja, du skriver kontrakt med lagen, paragrafen om konsumentverket. Att ska sälja till såna jävla pampa. Nu har vi i alla fall kommit av 400 likes. Wee! 417. Fy fan. Vad nice. Tor mentor. Tor med träskor. Ja, jag har mina CV-tofflor på mig då. När jag kör.
Idiota jävel. Bromskontrollerade han dig? Ja, det kan man nog säga. Kontrolleren. Ja, det är ju så 50 så att det kan jag väl gå med på. Ops. Ops, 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 ops. En apps, eller? Klabidova backstage med Perikas efter att de spelat Var ska vi sova i natt? Jag var skitfull och visade de arga skånska män. De fattar typ ingenting. Ah, nock. De är bra skådisar. De är bra skådisar, du. Men att skäla Olin Kryb hem rakt av, du. Gör en låt av. Kan man göra? Tagga oss på Facebook. Vi har gjort en låt med det uttrycket nu. Ha? Polis! Polis. Ni får böta nu, Perikles. Undrar om de har spelat den live någon gång. Eller om det är en hit som går hem. Ingen aning. Stalin! Stryb mig! Hela natten lång. Jag tänkte Arlin alltså, för jag som undrar. Och anledningen till att jag säger att det var inspirerat av alla tröjor vi har gjort och sånt, det är för att de taggade oss på Facebook när de hade släppt låten. Ja. Från sitt officiella Perikles-konto och skrev kolla, kolla. Och vi kände, åh, oh, då skulle vi väl ha haft varsin rapvers på den. I stilen av Busta Rhymes. Ska vi sälja merch på Sweden Rock, Danny? Det hade varit något ändå. Fy fan. Vad hade gått ljusagrog, kaffejag, tror jag. Uff. Kan ni bara behövt ha med er ljusagrog t-shirten? Inget annat. Ja. Ni är många XL och XXL som går på. Vad händer här? Har du bilden gått sönder? Jag förstår vi bara, det är rött, okej. Okay. Har glaset vill gå sönder? Glas. Kör du plastbil? Oh, fuck. Hit ska vi. Satan. Åh. Åh. Bam bara bam bam. Ja, men det ska bli kul som fan med Sjöbo marknad igen. Ja, verkligen. Jag har tagit ledet. Ja, yeah, Thor kommer vara där. Lida ledet. Men läsa lite värt att bara kolla om man får lov att stå och sälja merch på Sweden Rock. Kan vara ledig, då kan vi ta dubbelt så lång sommarsemester när vi gör det. Ja, förmodligen så är det sån super incest. Men det är väl bara mina two cents, jag vet inte. Jag tror att du får nog inte. Eller så får du betala 100 000 för att stå där typ. Ja, precis. Och var ska vi upp? Det var ju jävla tur jag tog höger där. Fick fan. Ja, den var lite lurig den avfarten. Så ni får stå upp ett stånd inne på griskampingen. Hey, jag får man stå på. Jag måste stå utanför. Vilka ställen brukar folk vara på där? Jag tycker nästan att detta är värt att undersöka närmare. Alltså. En skåpbil. Skåpbil, två man, två dagar. Ja, men Billy, han har ju koll på, han brukar väl jobba på Sweden Rock, han borde ha någon koll på kostnader och sånt.
70. 70. Det är ingen här. 70. Nej, men fartkamera. Fartkamera 70 innan tunneln kom. Oh no, you don't want to miss a thing på radion. Ja, den är så vacker alltså. Rätt till vitorstationen, 30 vitorstationen, kom. Langen går. Ska vi vänta in Tim? Ja. Jag chillar i hastighet. Jag fastnar bort till henne vid ett rödljus. Mm. Jag håller 30 tills Tim är lite fett. Du har med bugen så länge. Kolla på telefonen. Kan man inte bara sätta follow i detta spelet så man kan slå en Google? Slå en gurgel. Ja, ska du googla? Det är väl en mod. Mest roligt. Om jag kör in i någonting nu så tror jag att min ratt rycker av mina bröstvårtor faktiskt. Jag har inte ens farthållaren igång. Åh, för helvete. Kan jag inte ha den igång i dessa hastigheterna? I helvete. Så är det. Alltså jag tror alltid jag får böter när man betalar den jävla tullen. Mm. Byt ljud så att det är en som är bara du betalar pengar och en som är du blir bestraffad. För nu känner jag mig bestraffad varje gång jag betalar pengar här. Ja, det är dyra pengar alltså. 204 kronor, det var fan det billigaste tullen vi kört i det här. Än så länge, ja. Än så länge, ja. Jag har hittat knappen till båda mina tutorna som har dubbla tutor. Ja, men det är Timme. Ja. SM i motocross. Fy fan vad nice. Jag måste flytta ner till Skåne. Det är en jävla kör bakom mig. Mm. Ja, du kör inte fort, Tor. Mm. Ja, men nu gör jag. Jag har väl dödat den som sitter och... Min bil och lastbil kan låta som en ambulans. Håller de på att reparera den här tunneln eller vad gör de? Nej, det är okej. Okay. Det var enkelt. Det är okej. Okay. Nu vet jag. Får man slugga om sina whippers? Är det bara som fick regn? Japp. Yep. Ja, jag har inget regn faktiskt. Ja, det är väl en lokal skur. Eller vänta. Ni är inne i tunneln ju. Hallå. Jo, jag har nog regn. Jo, men. Jo, men. Vad fan har jag dem nu? Aj, det var för fan... Jag satte mig in på whip. Alltså wipers. Ja. Gjorde inte du det? Nej, på pil upp. Du ska alltid vara lite märkvärdig när jag försöker komma med tips. Ja, men jag tänkte nog tågla helljus på den. Lämna inte avfarten mot Innsbruck längre fram. Oh, vad det lyser upp fint här när det åskar i dalen. Är det här vi ska av nu? Oh, jävlar, drifta lite. Allan i dalen. Alla dobben i dalen. Oh, jävlar, oh, jävlar, oh, jävlar, vad äckligt. Blev det... Close to home, alltså med känslan av att jag halkar. Fy fan vad äckligt. Det blev riktigt slidigt där, ja. I ena kurvan. Är det lite trauma? Är det trauma? Ja, lite är det faktiskt så. Det var inte helt oproblematiskt. Hade det varit annorlunda om jag hade varit själv i bilen, tror jag. Ja, men det kan jag tänka.
Jag vill bara säga, jag har gjort något liknande. Det har jag på att skita ner mig. Jag har kört av vägen en gång i Tomarp. Nej, i Vranarp. I Tomarpi? Men det lyckades, det löste sig. Men när jag var köpt en bil i Älmhult. Av alla jävla ställen. På Ikea där, ja. Ja, exakt. Jag fick bygga den själv på parkeringen. Mm. Nej, men i alla fall, så då regnade så in i helvete. Det var inte så mycket så att man inte ser framför bilen, liksom. Och så... Lite vattenplaning? Nej, men jag kom... Jag vet inte riktigt var det var, men det är någon stor jävla rondell utanför Älmhult. Har typ 10 minuter därifrån. Älmhultsrondell? Ja, exakt. Kanske från Rondellhult? Ja. Som är typ en rätt så stor rondell och så är det bara en hög med sten uppe på den som är typ 2 meter hög. Jävla bromsarna greppar inte. Och den rondellen såg jag typ 50 meter innan den hände. Och det var väldigt, väldigt blött ute. Jag bromsade. Bilen stannade inte. Nej. Jag var uppe på den här jävla rondellen och fick andas ut. Jävlar vad bromsarna tar här. Och sen så ner igen och var riktigt rustig i hela kroppen. Oh fuck, det var just. Nej, det löste sig. Nej, jag sa inte många ord på vägen hem därefter. Nej, fy fan, jag var helt skakis. Jag brände ett rör just där bara för att jag blev så stressad. Det är inte bra. Och så ska man hålla på och backa in i detta jävla vädret. Jag får inte säga någonting. Hoppas de har lampor på gården, annars så kör jag tillbaka grejerna. Vad står ni här för? Vi väntar på grönljuset. Då är det fanta med regna. Vi väntar vid grönljuset. Var ligger Good Burger? Fan vad de har nice. Det är så smash ju. Böjlingen. Det är grönt. Blir inte grönare. Good Burger. Fy fan. Good Burger. Åh. Jävlar vad det borrar ute. Är det dåliga värna? Bala bala, motherfucker! Vet jag det att jag har lärt Ted bala bala? Nice. Ja, men det gjorde han ju i Sälen, nej. Ja, exakt. Bala bala! Bala bala! Så ligger jag kittar den på röven. Så vi får bara göra det hemma. Du får inte lov att göra det för skolan. Vad står du still för? Nu gör du bala bala på mig här i hytten. Jag har den här bredvid mig. Ska vi checka inte in på det? Inte det på förskolan. Balla balla! Åh, oh, det är rakt fram här. Ja, jävlar vad det är. Små skärmar här. Balla balla sociala betala. Slå igång helljuset som man ser. Vad fan, då slår jag. Simulerad fallskärmshoppning. Åh, oh, nej. Står med VR-headset. Oh! Ligger på magen och skriker. Som han som är hos tandläkaren. Nej, han har brutit armen. Någon sånt som får någon sån bedövning. Yeah! Hörde inget av det där. Men du klippade, du skrek så jävla högt. Du klippte ut, bror. Bror, du klippte ut, bror. Var han gubben som får medicin och så. Ligger han och vrålar som fan inne på sjukhuset. Vilken king. Han ska också ha det bra. Alltså, vill ni veta en sak som jag tror liksom har blivit min framgångssaga här nu, mitt backande? Mm.
Det är liksom dels det här med dem att göra omtag, men också liksom hur man kör till att börja med. Ja. Det har också gjort mycket. Men nu ser jag ju ingenting här när du ska köra igenom mig. Tvunget. Jag kommer av vägen då. Ska man ställa mig här till och stå. Bala bala. Så vill bara säga det. Titta hur han backar. Var det så bra? Det var rätt in. Det är inte att inte ett enda jävla omtag. Fy fan vad vi kör långt. Fy fan du. 1,5 miljoner. Boom. Fy fan man drar in lobar nu Påga. Fossa Malmö, hej är det blåa, Fossa Malmö. Ringer min farmor igen. Ska hon försöka titta på den där bilden jag skickat till henne för några veckor sedan. Herregud alltså. Och dåndimpen. Det är en sån Doro-telefon och det går att skicka bilder. Och de ligger in i meddelande. Ja. Och du klickar på meny, meddelande. De är så enkla. Och så går du in där och så tittar du på bilden. Varje gång hon ska se på den bilden. Där hon inte ens säger att det är jag på bilden för att den är så dåligt upplöst. Så ringer hon till mig i en signal. Du vet att hon har ringt. Alltså jag vet att hon har försökt se en bild. Åh, helvete. Nej, inte där jag skulle. Ja, jag kan inte. Jag tycker vi kan ta... Jag har en kortis här, Påga. Ja. Mm. Det är bara... Det är 290 000 per kilometer. 290 per kilometer. Men det är bara 65 000 totalt. Men det är till Salzburg. Tänk dig att det kanske varit kul att ta till Salzburg och sen vidare. Ja, men absolut. Vad fan är Salzburg? Det är ju Österrike. Ja, ja, ja. Nej, men den är väl trevlig. Alltså, jag har bara en tomma pallar upp till Nuremberg. Jag har ju Nuremberg lastbilar. Två Scania på flaken. Men det är ju 5 timmar och 23 minuter. Vi tar Salzburg. Yeah. Vi tar Salzburg. Lidar du då, eller? Ja, det gör jag. Oden har inte varit med ikväll. Det var en schemamiss. Det togs ut saker i förskott. Det var ledighetsansökningar som låg på skrivbord där de inte skulle ligga. Ja. Vissa människor. Ingen respekt för andra. Till hans försvar så har han suttit och spelat WoW sedan fredag klockan 12. Från fredag klockan 12 hela vägen till dag. Han spelar ju längre. Ah, okej. Jag kom inte förrän efter ungen hade somnat där på fredagkvällen. Vad är fart till? Fan, har man inte knappt varit inne på verkstaden och kollat lampor idag? Nej. Kommer vi se Tors nulle i en stream snart? Ja, alltså... Jag hänvisar till min kollega. Ja, men jag ska se till att skicka. Jag glömde bara bort det. Nu när jag var här nere senast. Jag hänvisar till min kollega alltså. Här in ska det vara. Ja. Här är en. Det är bara den lilla nu ju. Lidet loop. Får man gå in här så får man... Var det den till Zürich jag skulle ha? Nej, du har en sån liten orange logga på den. Den ligger oftast längst upp. Jobbmarket.
Men det var inte Zürich väl? Nej, det var Salzburg. Men borta? Det kan det väl ändå inte vara. Den kanske tagit slut. Vissa är ju sådana som... Den är nog borta. Alltså, va? Vänta nu. Men om du går ut ur den menyn och går in på arbetsmarknaden... Vänta nu, visar de mig till ett annat ställe? Ja. Ja, jag får kolla här på jobbmarket. Freightmarket. Den är ta med fanet kvar. Nej, men jag har något jobb härifrån. Jo, där är den. Har du tappna? Men det var... Jag blev... Den visar exakt hit. Så nu har den bytt. Nu ska vi köra från en annan lite. Bara en bit bort på gatan här, killar. Ja, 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 ja. Visa vägen. Oops. Jävlar, det var snyggt rattat i den farten. Vi kan få göra ett samarbete med en trafikskola. Där vi vi får övningsköra med lastbilen då. Ja. Yeah. Oh. Jag körde ju den när vi var på den skolan ju. Körde jag ju fullsmetad traktor med släp när vi skulle köra ner och lasta av där. Det var rätt så mycket kraft bakom som tryckte på när man bromsade när man kom ner till rondellen. Oh. Ska vi nu? Vad är det för jävla villovägar? Ska vi tillbaka till där vi lossar igen? Jag ska råna er. Oh fuck, oh shit, fan vad man säkert fick sladd på den knudarna. En centrum. Men jag förstår inte varför den skickar mig dit. Det var här vi var innan. Nej, alltså det är långt för mig, man. Det är värre för oss andra. Ja. Shit. Ja, det var här. Men det var, den skickade mig dit, alltså jag svär på mitt liv. Mjöl. Knark. Kokoin. Kokoin. Fan, vi har det trångt här hemma. Så jävla svårt att ratta här. Sitter ju nära som helst. Ja. Nu är de på väg igen. 3-3,5 timme i en game. Det är ju precis lagom. Ja, det är en 10 minuters. Finns det moddar som gör att man kan köra i Norrland eller tar det stopp i Uppsala? Ja, men det finns ju det här Pro Mods eller vad det heter. Pornhub. Mm. P-Hub. Och sen skulle det komma såna en DLC som var uppe lite i norra Sverige och sånt. Är ni med nu? Ja. Ja. Hej vi. Davy. Åh, nej. Jag känner mig superredo för Vasaloppet. För min del hade det kunnat vara nästa vecka. Ja, för tusen. Är det någon i chatten som har varit inne och kollat nu på Algo Trading Bots hemsidan?
Kanske blivit, ja, till och med blivit kund. Kul att veta i så fall. Ja, för kika där i beskrivningen av streamen. Det är ett litet annorlunda sätt att investera pengar på börsen. Istället för att sitta och köpa aktier själva så kan man gå via Algo Trading Bots, där man då köper en bot som gör det åt en helt enkelt. Ja. Så man köper kunskapen kring börsen. Så nu har vi 45 dagar här med en kod Algo ASM, så får du prova 3 stycken botar för 500 spänn. Och det är, vad är det, 2500 kronor billigare än det brukar vara. Ja, exakt. Så om ni är nyfikna på det så kika beskrivningen. Tänk på att det kan gå både upp och ner på börsen, och det är ingen garanti för att det har gått bra tidigare att det fortsätter gå bra. Nej, men det är 3 aktiva bottar som nu historiskt har gått bra. Ja, och 2 av dem är nya som har funnits i 2-3 veckor nu som har gått väldigt bra till en start. Ja. Så kika in om du tycker det låter spännande. Jag tycker det är spännande. Vi körde ju nu förra året i podden, och sen så efter den till slut så köpte jag botta. Och sen frågan om vi ville samarbeta nu igen. Ja. Så jag har ju själv lagt en stor klumpsumma på att köpa de här bottarna privat också. Så det är inte bara att man har ett samarbete som vi snackar om det, utan det är faktiskt spännande på riktigt, tycker jag. Oops. En bil är räcker. Är det varningsblinkers? Nästan på det. Fy fan vad det var obehagligt. Jag har aldrig sett någon sörstå så lära lösord. Helena lös. Ja. Snuten. Bulös, tennalös. De kör honom. Polisen tog. Polisen. Yep. Jag har sagt honom. Det är lugnt. Jag får svänga in oss så kan jag köra. Det kommer, alltså Vasaloppet, när vi åker det kommer att bli en egen video, ja absolut, absolut. Allt annat vore tjänstefel. Ja. Vi kommer ha med mobiler, vi kommer ha Niklas i följebil som kommer att åka och filma oss. Inte i spåret, men han kommer att köra mellan stationerna. Ja, det ska bli väldigt kul att se sig själv sen. På de olika stationerna, hur man är i energinivå och sånt. Om man går upp och ner, du. Mm. Bara som man mådde nu efter att vi åkt 3 dagar och åkt 5 mil. Ja. Man var ju inte supersammanhängande i talet direkt. Man känner sig inte supersnabb i tanken. Nej. Man var bara glad att man skulle få åka till Pinch och så äta mat och dricka en öl. Jim? Vad fan håller du på med? Sakta ner då. Han är inte klok. Det är ett givande och tagande i trafiken till. Han är inte klok, den jäveln. Vad fan håller du på med? Helt jävla tusen. Du måste vara rent dum i huvudet. Svara, Tor. Han pratar med dig, Tor. Håll i käppnen. Vita Pro ska jag ta innan Vasaloppet. Så man klarar av. Så att man inte skiter ner sig. Eller vad fan, så man inte får ont i knäna. Så man inte får ont i lederna. Ah, ja, ja. Då får jag släppa in dig, för då ska nog på omkörningar. Känns det så. Nej, det skulle den jäveln. Ja, men alltså, hur många rätter? Alltså, man behöver ju inte bli kräkmätt när man går på restaurang kanske. Så 5-6 stycken. Men ja, det blir ju en del pengar, men inte så dyrt.
Det är inte som den italienska vi var på. Nej, det är det. Danne började, fick ringa, till, ringa hem till Rebecca och säga att vi får nog kolla en bit utanför samhället efter hus istället kanske. För jag har varit på den här restaurangen nu. Jag beställde husets vin. Så tänkte jag att det bara skulle vara, ja, ni vet. Ja, som huset säger. Bara vanlig vin. Det kostade 185 kronor det glaset. Det var husets svin det. Jag sa husets vin, inte husets svin. Jag sa det när jag drack det, jävla gott det var. Ja, exakt. Men det förstod jag ju sen. Det var inte så konstigt. 99 kronor för styr stark till den. Ja, det är fy fan. Den ligger i Sälen, vad heter den? Minns inte vad den heter. La Cucaracha eller något sånt. Apertivo. Något sånt. Apertito heter den. Men det var en, det var satan, ja, tar man en dyr restaurang. Men tog vart du kört, ser man. Helvete vad de har ligger. Nej, det var lite, det var kaos då. Även innan jag kom. Vi kan väl säga så. Sluta. Jag fick köra zigzag där igen. It doesn't grab any fat. Det har bara ingen fet. Amy's fatty fatty. Janni Janni mörda. Men då kommer vi alltså ut. Nu kör vi från Innsbruck till Salzburg. Ja. Så det är väl kanske en bra start. Alltså det är mitt i Europa ju. Bra ställe liksom att börja på sen. Ja, för fan. Branch out precis vad vi vill. Tänk om man hade liksom växt upp i till exempel Österrike då. Alltså vad nära man hade haft till exakt allting i Europa. Ja, faktiskt. En till två timmars flyg till allt. Vill du åka till östra Europa? En och en halv timme? Ja, det har vi i och för sig vi också. Ja, knappt. Men liksom, och sen bara till Spanien? En och en halv timme. Frankrike? En och en halv. Allting är bara en och en halv. Men det är som att bo i Sjöbo. Om man tänker Skåne då. Ja, ja, exakt. Om du det tänker Skåne. Långt, så, det är 40 Europa. Minuter till allting. Ja, exakt. Alltså Sjöbo är ju Skånes Österrike. Ja, det är det. Verkligen. Därför ska vi ropa. Vi är mitt i Europa. When in Europe, don't miss Europe. Om jag får med. Sitt på huk, sug min kuk, som Theo brukar säga. Ja, han kan säga vad han vill, den mannen. Han är ofelbar. Ja. Han skulle aldrig göra någonting så att han skulle hamna på typ sådana sidor som typ snubbar suger och sånt ju. Nej, speciellt inte ha konstiga, alltså ha något nedvärderande i sin Tinder-bio eller någonting. Nej. Vi svänger av honom. Thor, varför gjorde du så mot honom? Mm? Det var inte så trevligt gjort. Ännu en död bilist. Klämma den personbilen. Va? Där när du skulle köra av. Det såg jag inte. Jag krockade inte ens med honom. Åh, här står han. Fick, han kör ut här nu framför mig. Fick ju tvärnita den svarta. Det är en svart personbil, Danny. Ja, jag visste han står det här. Det var Thor. Courtesy of Thor. Ja, men jag kunde väl inte hjälpa det? Det kunde du väl ha gjort. Nej. Han alltså, kommer efter dig nu. Han kör framför mig. Vet du vad jag insåg igår? När jag började se kommentarer på Sunkpups-videon. Glömde lägga in två stycken toalettrecensioner. Jasså? Så jag ska göra en short imorgon av toalettrecensioner. Alltså jag, fy fan vad jag rätar mig alltså. Jag kunde knappt njuta av att spela WoW. Det enda som var så jävla bra också. Ja, det är första. Nej. Ja, ah, okej. Okay. Det var det med. Första stället var med. Nästa ställe efter det, det var klotter på exakt varenda centimeter av toaletten. Vad som det är mörkerrummet. Pubdiset i Örnsberg. Ja, det ja. Då har vi DAF. Åh, oh, DAF. Österreich.
Shake that Laffy Duffy. A Laffy Duffy. Ska jag åka din rumpestumpa? Ja, vi får väl backa till då. Ska jag åka din lakristång för mig, baby? Jag tar dig till min godisaffär. Walla bror, jag svär. Jag ska visa dig i riktig misär. Fortsätt tills du hittar den punkten. Oh. Duff Truck Dealer. Skaka din röv för mig. Skaka din röv för mig. Kom igen tjejen. Skaka din röv för mig. Skaka din röv för mig. Kom igen tjejen. Rövhullet. Skaka rövhullet för mig. Vibrera ditt anus för mig. Vibrera ditt anus. Vibrera ditt anus. Vibrazione di anus. God loves Texas. Alltså jag har blivit ändå Danny. Godkänt till det. Godkänt till mig alltså. Men ibland har man bara gjort tur med backningarna. Jag bara han står ännu. Ja, det var ingen som sa det när jag misslyckades med backningen. Jag kan titta, drev 108 liter bensin detta, den här körningen. 108 liter bensin. Inte mer. Nej. De är bränslesnåla nu för tid. Så nu jävla spelar. Det är liksom inga problem. Det är liksom inga kostigheter. Fy fan du. Idag har vi... jag och Ella bokat plats på loppis också i vår. Jaså? Ja, oh, egentligen ska jag ha massa barnkläder och sånt som Ella tycker har varit för fina för att skänka. Egentligen ska det iväg. Kommer kunna, jag ska bara gå in i vår källare sen, källarförrådet, och bara och gå där inne. Som en walking closet. Ja. Twerk in the closet. Behöver någon hjälp? Ja, blir det 12? Nej, det var bara litet jobb ju, just det. Fan, jag har 1,2 M-kronor. Ja, jag har 1,... Jag har nästan 1,9. Jag ska kolla Scania-dealern. Scania? Alltså den... Jag har en körning Stockholm-Uppsala som ger 762 kronor kilometern. Nej, på 1 timme och 22 minuter och vi får 71 000. Det är bra. Det är ska vi köra dit åt oss ju. Jag kan fast travel. Jag ska spara. Spara spelen. Alltså, många tack till alla som hängde med idag. Ja, tack. Det var mycket, mycket trevligt. Och många tack till Algo Trading Bots. Många tack till Mosa. Ja, fy fan. Många tack till Cherry Extrafy.
Det är många som ska tack. Generella, ja, alla medlemmar. Generella tack. Eloger. Ja. Generella eloger alltså. Vi hoppas att det är någon som hoppar på det här med Algo, så kan vi hypa tillsammans in i Meme Hype-kanalen på deras Discord. Exakt, exakt. Så spana in beskrivningen, där finns allt ni kan tänkas behöva. Och sen så syns vi på onsdag igen. Ja, på tisdag kommer en Eurotruck Simulator-video. Hoppas ni tycker den är kul. Ja. Syns på onsdag. Puss, puss! Hej då! Nu ska jag skriva ut en etikett till dig, Thor. Det är sån Red Magic-kamera. Ja, den bästa vi har.